Ja, nu hör ni mig också. Ja, hej allihop och välkomna till det här andra seminariet i serien Offentliga samtal, forskare möter praktiker, och som arrangeras av Vetenskapsrådet i samarbete med Institutet för framtidsstudier. Jag heter Folke Tersman och jag ska vara moderator idag. Och vi har då alltså två syften med den här seminarieserien. Ett är att bidra till att den forskning som bedrivs och kommer fram på universiteten och högskolorna, som ju bekostas av oss alla, i högre grad kommer samhället till del. Till exempel genom att hjälpa oss att nå fram till mera välgrundade åsikter om svåra politiska frågor. Och kanske också, om vi håller tummarna, leda till bättre, klokare politiska beslut. Eller hyfsa debatten, som vår skyddsängel på Vetenskapsrådet uttryckte i saken, Kerstin Sahlin. Lite mindre diplomatiskt. Så det är det ena syftet. Det andra syftet är då att skapa en kontaktyta mellan för forskare och praktiker. Eftersom vi tror att de här grupperna har då mycket att lära av varandra. Och idag ska vi tala om näthatet och en eventuell troareton i debatten. Näthatet och demokratin. Och det sägs ju ibland att näthatet är ett sorts hot mot demokratin, vilket vi tagit fasta på i det här informationstexten till seminariet. Men det finns ju också andra frågor att ställa om förhållandet mellan näthatet och demokratin. Man kan exempelvis fråga sig då om näthatet kanske snarare bör ses som ett uttryck för demokratiska problem, ska vi säga en ojämlik maktfördelning eller något i den stilen, mer än en orsak till demokratiska problem. Och det är någonting som vissa varit inne på. Kanske borde vi också komma in lite grann på den här definitionsfrågan. Vad ska vi mena egentligen med näthat? Som vi också skrev i informationstexten inför seminariet, så tänker sig en del att det finns en sorts konflikt mellan två värden här, alltså när vi ska bekämpa näthatet eller vidta åtgärder mot näthatet. Så det ena värdet är då individens integritet, som då antas vara hotat av näthatet, och å andra sidan har vi yttrandefriheten. Men då måste man väl tänka sig att näthatet inte bara inkluderar rena olagligheter då, som hot och misshandelshot och den typen av saker. För sånt tillåts ju inte av yttrandefriheten som den ser ut idag. Då. Så då finns ju ingen konflikt. Så hur ska vi egentligen avgränsa det här fenomenet om vi vill göra någonting åt det? Och för att reda ut de frågorna och andra frågor har vi alltså bjudit in två föredragshållare och tre panelister. Så seminariet kommer inledas med ett föredrag av Annette Novak, som sitter där, som är regeringens särskilda mediepolitiska utredare och vd för Interactive Institute, som sysslar med, om jag fattar saken rätt, teknikutveckling inom mediebranschen. Något sån där. Okej. Och Annette är journalist och har tidigare bland annat varit chefredaktör för Norran. Därefter får vi lyssna på Nils Gustafsson, som är lektor i strategisk kommunikation i Lund och som för några år sedan försvarade sin avhandling om hur internet och det nya medielandskapet påverkar politiska processer och de sätt på vilka människor deltar i de här politiska processerna. Och i den avhandlingen kan man väl läsa att den nya ordningen inte, tråkigt nog, då har lett till mycket mer jämlikhet vad gäller deltagande och inflytande. Den heter Leadocracy. Lit kommer från elit. Jag kan rekommendera den, jag har tittat på den utmärkt. Efter föredagen finns det tid för en liten frågestund där publiken har möjlighet att ställa frågor. Och när det gäller de här frågorna så vill jag be er att hålla er till vad föredragshållarna har pratat om. Och också, jag säger som alla moderatorer måste säga, att formulera er så koncist som möjligt och ställa frågor snarare än föredrag då, för vi har begränsat med tid. Sen kommer det också finnas möjlighet att ställa lite frågor i samband med paneldiskussionen, och de kan vara då lite mer allmänna. Och paneldiskussionen kommer då direkt efter den första frågestunden, och i panelen ska finnas Birgitta Olsson, som är riksdagsledamot för Folkpartiet och tidigare demokrati- och EU-minister. Förlåt? Ja, Liberalerna heter de nu för tiden. Det är sant.
Vi har också Mårten Schultz som är professor i civilrätt i Stockholm, eller citat, en vit manlig professor men knappast äldre, enligt en karaktäristik som jag hittade på nätet. Det var Maria Abrahamsson, tror jag, som skrev det. Och Mårten är grundare av Institutet för juridik och internet som arbetar för att stärka skyddet för mänskliga rättigheter, särskilt integritet i digitala miljöer. Sen har vi en ändring. Ali Esbati som skulle varit med kunde tyvärr inte komma, men vi är väldigt glada över att vi istället har Linda Snäcker som med kort varsel tackat ja. Och Linda är riksdagsledamot för Vänsterpartiet och ledamot i justitieutskottet. Och också Vänsterpartiets forskningspolitiska talesperson. Just det. Planen är att paneldiskussionen och därmed seminariet ska avslutas klockan 3. Och jag ska försöka hålla ganska hårt på det. Men för de som vill vara kvar och mingla lite, så förhoppningsvis då med de medverkande och ställa frågor kanske, så bjuder vi på kaffe med päronbiskvi. Så det kan man ju se fram emot. Därmed ska vi börja programmet då, och jag tycker att vi hälsar vår första föredragshållare, Anette Novak, upp på scen med en applåd. Tack. Tack så mycket. Då är det jag som står mellan er och päronbeskrivarna då. Jag är väldigt glad över att få vara här. Jag tycker de här typen av arenor behövs för de här samtalen, och just det här i en tid då vi pratar om faktaresistens, så är det ju, känns det väldigt betryggande att det finns miljöer där vi vill börja i någon slags forskningsbas. Och vad är det vi har kommit fram till så här långt? Vad vet vi så här långt? En litet förtydligande då, när jag inte är medutredare, så är jag då som sagt vd på Interactive Institute, som jag ska förklara vad det är. Det är ett statligt ägt forskningsinstitut som sysslar med tillämpad forskning, IT och designforskning. Och det handlar egentligen om någon slags skärningspunkt mellan människa och teknik. Hur tekniken kan användas som designmaterial för att bygga en bättre värld, kort och koncist. Idag är jag här som medieutredare. Medieutredningen har jobbat i lite drygt ett år nu. Poängen är att vi ska ta fram förslag till nya mediepolitiska verktyg. Och vad betyder det? Den fina formuleringen. Det betyder att staten vill stötta ett medielandskap med många röster. Ni ser, det här är ett utdrag egentligen, det ni ser här bakom mig ur direktiven. Det handlar om mångfald, som ni ser. Det handlar om att för att kunna vara delaktig medborgare så behöver man ju ha information. Man måste ha ett pålitligt, trovärdig information för att kunna förstå på vilket sätt man själv kan agera i demokratin, kan bidra till debatt, kan bidra till beslutsunderlag. Det handlar också om att inte bara umgås och byta idéer med folk som tycker som man själv, utan det handlar om som sagt mångfald och spegling i olika perspektiv. Möta motståndarens åsikt. Ja, tillgänglighet naturligtvis. Vi har alla olika förutsättningar för att ta del av medier och medieinnehåll. Och det finns många, ja, det finns mycket mer att säga om direktiven, men det är ungefär det här vi håller på med. Vi har levererat ett delbetänkande så här långt. Det gjorde vi i november. Det innehåller, det ligger för övrigt för de som vill på medieutredningen.se att ta del av. Första anhalt, en analys av läget i Sverige 2015 då, en slags ansats till analys av läget. Och jag ska gå igenom, vi sammanfattade nämligen det delbetänkandet i 11 som vi kallade för balanspunkter, eller någon slags i alla fall ämnesområden, för att försöka koncentrera ett ganska komplext material till någonting som går att förstå. Och vissa av de här balanspunkterna har extra stor bäring på det vi ska prata om här idag. Så att jag ska gå igenom, tänkte jag, några av dem. För er andra som vill ha den här läsfesten, så kan jag rekommendera att ladda ner delbetänkandet istället. Digitaliseringen är ju ett begrepp som nästan har blivit ett buzzword. Och det är klart, det finns sanslösa möjligheter när det inte längre är en liten klick medieföretag som väljer hur man ska paketera en verklighetsbild och skickar ut den, och vi ska passivt ta emot den som det var tidigare. Utan idag är vi alla inkluderade i att medskapa den här bilden av vår verklighet. Det är så att sociala medier öppnar för möjligheten i alla fall att ta del av mycket mer. Om ni tänker hur det var förr,
Många av våra medborgare bor ju inte i storstäder utan bor ju i mindre städer. Där har det funnits en lokaltidning eller kanske ibland om man har tur två. Och då har man ju fått sin verklighetsbeskrivning i hög utsträckning paketerad där. Och det har varit ganska lite utbyte då mellan olika städer helt enkelt. Så man kan ha haft väldigt separata bilder. Den världen är ju över sedan internet kom. Idag kan man ju läsa länkar som kommer till en från vilken tidning som helst. Vilket är spännande. Man får andra perspektiv än storstaden som annars slår igenom. De nya digitala plattformarna är ju också, har ju en otrolig potential att bli mycket mer relevanta eftersom materialet kan anpassas efter varje individ. Vi är på väg in i det. De stora medieföretagen håller på att göra lösningar som gör att när du går in till exempel på en plattform så kommer du inte behöva se det du såg sist du var inne. För det vet ju redan den här algoritmen att du har sett. Och då blir ju liksom den upplevelsen mycket mer relevant. Det finns massor att säga om möjligheterna. Vi kallade delbetänkandet, vi hade med ordet medieborgare som faktiskt kommer ursprungligen från ett arbete som utgivarna gjorde tillsammans med Sven-Olof Bodenfors och Carina Glavå. De hade det här begreppet. Vi tyckte det var lite kul för det säger, det är en lek med ord, men det säger någonting om att vi är alla medier idag. Man är inte passiv medborgare, man är också själv ett medie. Man delar, man publicerar och man arbetar ibland parallellt med medieföretagen som medborgare. Och övar man på någonting ofta, då blir man bättre. Så att vi ser ju den här professionaliseringen av ett landskap utanför de traditionella medierna. Men det finns ju också utmaningar, stora utmaningar, och det är några av dem vi ska prata om här idag. Klyftor igen. Det syns ju naturligtvis när alla börjar skapa sina egna verklighetsbilder så kan det ju uppstå klyftor i vad vi tror är sant och vad inte är sant. De som är kunniga på de nya verktygen och de som inte är det, de som känner att de bejakar ny teknikutveckling och de som inte klarar av att göra det, skapar väldigt stora skillnader naturligtvis. Ett ämne som ofta dyker upp, det handlar om det här med bubblorna. Försvann jag nu? Nej, jag hörs. Jag hörs fortfarande bra. Att det uppstår bubblor, och det här har blivit nästan lite rökt skynke som kommer upp, att vi befinner oss i bubblor och ingen pratar om varandra. Bubblorna har ju alltid funnits. Om man har vuxit upp i Danderyd så har man varit i Danderydsbubblan, och den är både en politisk bubbla och en höginkomsttagarbubbla och en utbildningsbubbla och vad ni vill. En värdebubbla, absolut. Så att det är egentligen så att vi för ju över det vi gjorde i det analoga i det digitala idag i hög utsträckning. Det finns forskning som pratar om kopplingar mellan nyhetsanvändning och politisk aktivitet. Man vet inte vilket som ger vad. Man vet inte om den politiskt aktive därför konsumerar mer nyhetsmedier eller tvärtom. Det vet man ingenting om, men man vet att det finns en koppling. Och det är det här man använder för att säga att ja, men det finns nyhetsundvikare och man är oroad, och särskilt ungdomar som undviker nyheter. Vi har inte sett det i det stora arbete vi har gjort när vi har sammanställt all forskning. Vi ser snarare att det finns ofantligt många nya möjligheter att vara politiskt aktiv, att starta olika typer av rörelser och så vidare. Däremot så tar det sig helt nya uttryck. Det är inte alltid bara genom de politiska partierna som man är aktiv idag, som man har varit traditionellt. Det är inte bara att konsumera de traditionella medierna på det sättet som man håller sig uppdaterad idag. Utan det är en mycket, mycket mer komplex värld. Så att jag tror att man ska akta sig för att hänfalla till allt för svartvita resonemang. Det som också är den kanske stora utmaningen som vi kommer tillbaka till idag, det är ju det här att förr så hade vi flöden av medier som, eller medieflöden som bestod av i hög utsträckning verifierade fakta som kom ifrån traditionella utgivare som hade ansvarstagande publicister som gjorde sitt bästa. De lyckades inte alltid, men de gjorde sitt bästa för att komma fram till en faktabaserad beskrivning av ett skeende. Idag så har de här flödena springor där det hittar sig in helt andra typer av material. Och jag vet inte om vi alltid som medborgare har förmågan, eller jag vet att vi inte har förmågan att förstå att det här flödet inte längre alltihopa går inte att tro på. Vi ser inte skillnad helt enkelt. Det ser medialt paketerat ut, därför tror vi att det är trovärdigt och därför har vi de här problemet som vi har nu i Sverige med propaganda, med desinformation som går rakt in. Senast igår så följde ni säkert hur det spreds ett rykte om ett terrordåd på Arlanda som inte stämde. Sådana här saker händer hela tiden och vi kommer se mer av det framöver, och det är en av de stora utmaningarna. Alla röster är inte ansvarstagande längre. De här balanspunkterna då, som jag nämnde att vi skulle komma in på, de har vi här.
Nummer ett, som vi tycker kanske är den viktigaste, det är det här med balansen mellan granskare och granskade. I yttrandefriheten finns ju en offentlighetsprincip som vi har haft med oss i snart 250 år, eller om det är 250 år exakt i år, jag vet inte när den utvecklades, men som en del av tryckfrihetsförordningen och som en del av hela grundlagssystemet så har ju funnits den här idén med transparens. Medborgarna ska ha möjlighet till insyn och medierna har varit medborgarnas ställföreträdande att utöva den här insynen mot makten. Idag har det skett nedskärningar på grund av att framförallt dagspress men även andra medier har utsätts för digitaliseringens effekter så att säga. Där affärsmodellen har gått sönder, man har inte hittat in i någon ny affärsmodell som är bärig. Man fortsätter att skära ner och skära ner, man gör sig av med journalister, redaktioner begränsas. Och det här, vart försvinner de här människorna? Ja, de försvinner i hög utsträckning till kommunikatörsjobb, informatörsjobb, PR-branschen och så vidare som växer. Så här har vi en slags gungrörelse som gör att offentlig sektor, det vill säga makten, en del av makten i alla fall, stärker sin förmåga att paketera, blir professionellare på att paketera en bild som då inte är en granskande bild utan som är en i hög utsträckning, ska man säga, en viljan till den bilden är ju att lyfta fram en fördelaktig bild. Det fanns ett case kring Rikspolisstyrelsen, om ni följde med det här, som hade köpt upp PR-tjänster för cirka 25-30 miljoner. Och det fanns även intern kritik. Det var 200 informatörer som frågade varför ska vi köpa PR-tjänster? Vi kan göra det här. Men det är klart att det handlar om andra saker än att vara informerad då, utan det handlar om image och det handlar om varumärke. Och då blir det en demokratifråga. Är det här, finns det någon gräns när det offentliga, när makten skapar för mycket professionalitet, har för mycket kraft i förhållande till de som är satta att granska makten? Det fanns också kan man säga, ett indirekt pressstöd som har försvunnit därför att offentliga förvaltningar, myndigheter, verk annonserade väldigt kraftigt i lokaltidningar, regionaltidningar tidigare. De pengarna går ju idag till stora internationella bolag utomlands. Och då har alltså de pengarna också försvunnit ifrån svenska medier, vilket skapar också en obalans. Om vi går vidare till den andra balanspunkten så handlar den om balansen mellan öppenhet och integritet. Och det är klart att utvecklingen skapar otroliga möjligheter till ökad transparens, vilket är bra. Den här insynen vi pratade om, man kan själv snabbt se mer när det kommer ut på nätet och myndigheter blir duktigare och duktigare på att lägga ut sökbara databaser och så vidare. Men när det i det gamla paradigmet så fanns en tröghet, det här med offentliga handlingar. Man var tvungen att gå någonstans och begära ut ett papper. Och i den här trögheten så fanns också en tid för reflektion. Och det fanns olika hållpunkter, bland annat handläggare som måste bedöma om en handling ska den i sin helhet lämnas ut. Ska den lämnas ut överhuvudtaget eller ska den lämnas ut delvis? Och det fanns också en tröghet i den som tar emot den då, medieföretaget som går hem och funderar över ska det här verkligen publiceras och i så fall helhet eller i delar. När det blir realtidspubliceringar av databaser, vilket man kan tycka det är ju samma sak, fast snabbare och digitalt, då finns ju inte den här tiden för reflektion och det finns inte heller någon som helst kuratering av vad som går ut, utan allt går ut. Och det exemplet som vi har till exempel är ju då Lexbase som publicerar rakt av. Till exempel, de har ju många databaser, men bland annat belastningsregistret. Människor som har dömts för olika typer av brott. Och det här är ju så pass intressant som ett fenomen att därför har vi ju en pågående utredning som heter Mediegrundlagskommittén som tittar på just utifrån det caset. Det var inte riktigt meningen. Från början var inte Lexbase, hade de inte ansvarig utgivare, nu har de det. Och hamnar ju då under det grundlagsskydd som ursprungligen skräddarsyddes för journalistisk verksamhet så att säga. Och det här sker ju inte alls samma bedömningar som i det journalistiska. Så att här ser vi på vilket sätt är det här farligt. Ja, om du till exempel har varit dömd för ett brott och sen flyttar du från ett hus, någon ny person köper det här huset, du köper huset, så ser det ju kanske ut på Lexbase-karta som att det är du som har köpt huset som har dömts för brottet, fast det har skett en skift i den här fastighets hos inskrivningen som inte har syns där. Så det kan också, man kan så att säga, drabbas som enskild av felaktig publicering i det här, bland annat. Det finns många exempel på det. Så att en fråga som vi ska med oss är det här med hur kan vi designa en framtid med insyn och öppenhet och transparens i så hög utsträckning som möjligt utan att det skadar enskildas integritet. Och jag är säker på att Måten kommer att ge sig in i det här området, din hemmaplan här framöver.
En annan viktig aspekt är det sammanhållna nationen, så att säga. Håller vi på att få ett land som är delat? Det har funnits någon som har drivit reportageserier som heter Delat land. Jag tycker inte om att etikettera det på det sättet, men det är helt klart så att vi ser en urbanisering av perspektiven. Storstäderna, och framförallt Stockholm, trycker ut mindre orters förmåga att få massmedialt genomslag, och de perspektiven kommer i hög utsträckning från storstan. Och det här är graverande. Det finns flera utmaningar under det här än infrastrukturen. En framtid med många röster behöver ju naturligtvis ha bredband. Och alla har inte bredband i Sverige idag. Och det finns många svagheter i den bredbandskarta som PTS publicerar. Den ser för övrigt ut som en schweizerost. Så att de här hålen i nätet finns i princip överallt. Och tycker man att det är okej, då har man kanske sagt ja till att alla medborgare inte har samma rättigheter. För om man inte kan komma åt information eller själv publicera sig, så har man inte samma rättigheter som andra. Det är min åsikt i alla fall. Så det här är någonting vi har skrivit mycket om. Vi säger så här, att om man lämnar det till marknaden, då ser man ju medborgarna som konsumenter. Och om konsumenterna inte vill ha det här, då behöver inte marknaden. Då kommer ju inte marknaden att tillgodose de behoven. Men vi tycker ju då, från medieutredningens sida, eller jag som medieutredare, tycker ju att medborgarna och deras rättigheter är ju i viss mån någonting annat än marknaden och behoven. Och i den mån då att vi säger att det är en rättighet att ha tillgång till bredband överallt, det är en mänsklig rättighet, då måste man kanske gå in med åtgärder som inte är bara marknadsanpassade. Ytterligare en aspekt på de här balanserna, det är att vi ser att vissa medieföretag har så snabbt tagit en så dominant position att de har en helt annan utveckling framför sig. De skaffar sig ett sånt försprång att det är i princip ointagligt. Och i den här väldigt starka positionen så ser man också hur det utvecklas monopolistiska beteenden. Och monopolistiska beteenden är aldrig gott för medborgarna. Ett väldigt aktuellt exempel är ju till exempel hur Telia häromdagen erbjöd då, som ett marknadserbjudande till sina kunder, gratis surf på Facebook. Och det här är ju naturligtvis redan ett tillsynsärende hos PTS, eftersom här har vi två tunga marknadsaktörer som plötsligt i viss mån beskär yttrandefriheten, men på ett helt nytt sätt. Att beskära yttrandefriheten är inte bara svarta streck över en tidningssida längre, utan det kan ske på det här sättet. Det blir billigare att bara vara på vissa plattformar. Ja, men vad händer med de andra då? Ja, men de stöts ju ut då, kanske. Vi får se vad PTS kommer fram till. Men det är ett otroligt intressant perspektiv, tycker vi. En annan relaterad fråga som också absolut har med yttrandefriheten att göra, och demokratin i högsta grad, det är ju hur Facebook utan direkt medgivande egentligen från användarbasen idgar forskning på oss som är där. Och man har ju testat att manipulera flödena för att se om man kan påverka befolkningens stämningar, helt enkelt. Och det här tycker jag är som ur en skräckfilm, men det pågår. Och vi vet inte hur påverkade vi redan är, men det är helt klart att man har ju kommit fram till att man kan göra detta. Det ger den typen av resultat. Just nu så säger Mark Zuckerberg att han är en good guy. Han är en snäll despot, men det kan man ju problematisera. Man kan också problematisera, om det nu är så att han är en good guy, vad händer den dag när Facebook köps upp och det är inte en good guy som sitter på de här verktygen? Intentionerna kan ju vara nog så goda, men konsekvenserna av någonting helt annat. Så att det är bara ett exempel på hur en sån här dominant ställning används, utnyttjas. Och en annan utveckling framåt då är, om man drar ut kurvorna, de dominanta blir bara starkare och starkare, de andra blir svagare och svagare. Vad händer om det bara blir ett fåtal såna här aktörer kvar? Hur ser den världen ut? Ytterligare en som egentligen hör ihop lite grann med det jag precis pratade om, det är ju att vi ser att färre och färre vill producera det här dyra, verifierade innehållet som vi alla behöver, och fler vill distribuera det. Det blir en väldigt konstig dans där alla vill distribuera något som ingen vill producera. Och det har att göra med att lönsamheten ligger i distributionsled idag och inte i produktionsled, och det är absolut en utmaning. Precis, jag ska spida på lite här. Och det här tangerar ju också naturligtvis då det här jag precis pratade om, men det handlar också om de överstatliga utmaningarna. Alltså, vi har varit vana vid att Sverige kan reglera allt och hitta vägar framåt, men en del av de här utmaningarna ligger ju totalt på överstatlig nivå. Och när man hamnar på överstatlig nivå och ska försöka reglera internet, då inser man ganska snart att det som skulle fungera väldigt bra i demokratier, det fungerar inte jättebra. Exakt samma regel kan slå åt helt annat håll
i andra länder där staten inte, kanske storebror inte är god, utan man använder den regeln, till exempel en insyn eller en tillsyn skulle kunna användas mot då människor som är misshagliga för en viss regim och sådana saker. Så att det här är otroligt svåra frågor. Det är också så att vi har i Sverige en situation idag då, där vi har fortfarande nationella ansvarstagande medier. De skapar, upplever vi, i hög utsträckning ett för demokratin värdefullt innehåll med granskning av olika processer som pågår i kommuner, regioner, i riksdag och så vidare, EU. Och de beskattas idag i flera led. Men vi har också de här globala medierna som inte tar något ansvar, som inte skapar något värdefullt innehåll för demokratin och som inte lyder under svenska jurisdiktioner och därför inte betalar egentligen någonting tillbaka till den svenska demokratin. Det här är också en utmaning. Och sen kommer vi fram till det här som verkligen vi ska prata om här idag, och det är ju det här med information mot desinformation. Och det som jag sa från början, att medieföretagen var ju de som hade ett informationsmonopol, och det innebar ju naturligtvis utmaningar men också en styrka att man visste att den som sänder ut en information, den har gjort ett professionellt arbete, den verifierar, den triangulerar, den är källkritisk och så vidare. Idag så har alla medborgare fått de här massmediala maktverktygen i sina fickor och alla är varken villiga eller kompetenta att ta det här ansvaret. Och det här skapar en helt ny situation för demokratin. Vi pratar om att sanningen demokratiseras. Vi ser det på olika sätt, där en människa som har en åsikt om någonting ställs emot kanske någon som har doktorerat ett ämne och ägnat stor del av sitt liv åt att verkligen penetrera ett ämne, och de väger ungefär lika mycket. Ibland ställer man dem mot varandra också där. Och det här är ju problematiskt. Och ja, det kanske det mest problematiska tycker jag just är det här att vi som medborgare har svårt att se skillnad. Man ser inte skillnad på vad som är verifierat och vad som är overifierat. Och det här är ju en sak som staten kanske inte kan åtgärda, men jag har sagt i delbetänkandet till medieföretagen att jag tycker att det vore en poäng om man skulle kunna ha någon typ av synlig symbol där man ser vilka det är som tar ett ansvarigt utvärdskap, som har anslutit sig till det medietiska systemet och därför har en viss arbetsmetodik och så vidare. Avslutningsvis så tror jag att för att kunna ta det här ansvaret så behöver vi utbilda, vi behöver fortbilda, vi behöver att alla blir lika kunniga som de forna medieföretagen är och var. Vi behöver medie- och informationskunnighet för alla. Det måste börja i 2-årsåldern, för vi har 2-åringar som är på internet varje dag, och anpassa detta. Vi behöver lära oss om källkritik. Vi behöver alla lära oss om publicistisk konsekvens och vad det innebär att anskaffa material. Vad får man göra, vad får man inte göra, vad är vettigt. Algoritmerna idag är byggda i hög utsträckning så att det vi gör, det får vi mer av. Då har ju vi ett ansvar att se till att vi faktiskt också skaffar oss ett beteendemönster som är sunt. Vi har lärt oss hur man äter sunt för att må bra. Nu tycker jag att vi är dags för att vi också lär oss att skaffa oss en sund mediediet. Ja, tack så mycket. Vi ska snabbt gå vidare, men jag tänkte bara ta upp en sak, och om du kunde säga några ord om det. För att i den här texten som vi fick så talar det om transparenta algoritmer. Jag tror att många med mig inte riktigt vet vad du syftade på. Kan du säga några ord bara om det? Ja, alltså algoritmerna idag är ju... det finns ju många typer av algoritmer. Om vi säger de här nyhetsalgoritmerna som de sociala medieplattformarna använder sig av, de måste finnas därför att vi har ett sånt exponentiellt tillväxt av innehåll att det är omöjligt att hinna gå igenom allting kronologiskt, så att någon typ av sortering behövs, och då har man utvecklat de här algoritmerna. Och hur de ser ut, det får ju vi aldrig veta. Vi har förhört Facebook och skrivit fram lite grann, det finns i delbetänkandet, hur de såg ut just då, men de tweakar ju i dem hela tiden. Min poäng är att det borde finnas transparenta algoritmer. Och det kanske är så att när de här flödena bara växer nu, att i alla fall att staten på de platser där staten verkar bör ha transparenta algoritmer. Jag förstår, även om jag inte håller med, om att medieföretagen tycker att det där är affärshemligheter. Jag har pratat med Google om det här, då säger de till mig, ja, men det är som Coca-Colas hemliga recept, säger de. Och jag bara, det är en dålig liksom jämförelse, för vi kan faktiskt undvika sockervatten, men vi har lite svårt att undvika det demokratiska samtalet, så att jag tycker att den haltar. Men poängen är ju att staten borde ju, man ska säga, på sina plattformar där man själv verkar, i alla fall, det måste finnas aktörer som har den här transparensen, så att man säger, så här har vi byggt vår sortering, den bygger på de här antagandena. För att på något sätt
översätta offentlighet och transparens i en ny tid. Tack så mycket. Ja, då går vi vidare i programmet och nu är det dags för Nils Gustafsson som alltså är lektor i strategisk kommunikation och som ska prata under rubriken Demokrati, yttrandefrihet, offentlig debatt och andra ord som vi hittat på. Jag tycker vi ger honom en applåd här också. Där har vi den, vad bra. Jätteroligt att vara här, jätteroligt att se er. Jag tycker det är roligt att komma ut och träffa riktiga människor och prata om min forskning och sådär. Vi forskare, vi säger ju liksom aldrig någonting sådär alldeles bestämt. Så jag tänkte göra lite annorlunda den här gången och försöka säga saker mer bestämt. Jag kommer vara lite spetsigare än vad jag kanske är om man frågar mig lite närmare. Och så kommer jag försöka hävda saker och försöka arbeta mig fram till lösning på det som vi uppfattar som ett problem här, det vill säga näthatet. Jag tänkte prata om att näthatet inte är ett hot mot demokratin. Jag tänkte prata om att det gör ingenting om vi bekämpar näthatet för det. Det kommer inte hota människors yttrandefrihet. Jag kommer att prata om att det var sämre för allting är mycket bättre nu. Och jag kommer också att med utgångspunkt i aktuell forskning försöka förklara hur vi kan förklara vårt beteende på nätet. Och att det också leder till att vi kan förändra vårt beteende på nätet utifrån vissa parametrar. Så vi börjar med det här, näthatet hotar inte demokratin. Okej. Jag ska bara säga att jag kommer knyta an till många av de teman och exempel som Annette nämnde i sitt föredrag. Så att det är mycket liksom saker som kommer att vara återkommande här för er som ni redan har blivit introducerade till. Så det är bra. Och så säger jag då, näthatet hotar inte demokratin. Jag sa det i radio för några veckor sedan i ett radioprogram och så frågade jag min fru efteråt, ja, hur gick det på radion? Vad sa jag? Jag sa att näthatet hotar inte demokratin. Vad säger du? Är du dum i huvudet? Det är jättekonstigt. Det är klart att näthatet hotar demokratin. Och då fick jag förklara att det beror på vad vi menar med demokrati. Den enda som höll med mig var Andreas Berg på Twitter. Han tyckte inte heller att näthatet hotar demokratin. Men man måste utveckla lite grann. Det är naturligtvis väldigt lätt för mig som en vit, heterosexuell, svenskfödd, manlig akademiker och säga att nej, men näthat är inget problem för demokratin. För jag är inte med på tv ens. Jag drabbas inte av näthat. Det är ingen som liksom söker upp mig och hotar mig och mina barn. Så att det är klart att jag inte personligen känner mig hotad av näthat på det sättet. Men det jag menar är att på en systemisk nivå, på en strukturell samhällsnivå, så utgör inte näthatet ett hot mot demokratin. Det är inte så att näthatet kommer leda till att man avskaffar rösträtten på måndag. I själva verket är det så att vi kan bekämpa det här näthatet mycket på grund av att vi är en demokrati. Och att vi är en bättre och starkare demokrati idag än vad vi var för bara 5-10 år sedan. På en individnivå så är näthatet ett problem därför att människor tystas och känner att de inte kan tala så fritt som de skulle göra annars. Det verkar inte vara så att enskilda positioner i samhällsdebatten försvinner utan det är enskilda personer som tystas. Så i en bred mening, när vi har en bred uppfattning av vad demokrati är, när vi menar att det ideala demokratiska samhället är det där alla människor är jämlika och fria, då hotar näthatet demokratin därför att enskilda människor tystas och hotas och utsätts för brott. Jag menar att det är ett problem som dels måste lösas dels laglig väg, att man måste på polisiär väg spåra upp och ta fast förbrytare som hotar folk, som förtalar folk, som missbrukar sin yttrandefrihet och lagföra dem helt enkelt. Rätta till rättssystemet i den mån det finns brister i det. I ett bredare perspektiv så är det så att det är vissa människor eller grupper av människor som oproportionerligt drabbas av näthatet.
Vi har misogyni, vi har rasism och främlingsfientlighet, vi har homofobi, vi har funkofobi. Och det är ett problem som inte finns på nätet, utan det är ett strukturellt samhälleligt problem. Och för att helt komma till rätta med den typen av näthat så måste vi revolutionera hela samhället. Så att det får ju vara någonting som vi får jobba på lite längre sikt, tänker jag. Så det är strukturerna i samhället som vi måste bekämpa. Så man vänder på det då, så finns det de som menar att om vi bekämpar det här näthatet så leder det till att yttrandefriheten begränsas. Man måste kunna få säga vad man vill och så vidare. Vi måste ha en livaktig debatt och så vidare. Och det finns, jag såg ett utbyte där utrikesminister Margot Wallström, det är exempel på faktaresistensen här på min bild, att det är någon som konfronteras med att det här är inte någonting sant, och personen kommenterar att jag skiter i om det är fake, det är för jävligt ändå. Därför att det kopplar in i det här med att vi vill ha vår världsbild bekräftad, och spelar inte liksom objektiva fakta någon större roll. Jag kommer komma tillbaka till hur vårt agerande på nätet och i sociala medier styrs väldigt mycket av våra känslor och av sociala faktorer. Jag tycker det är bra att näthatet uppmärksammas, att vi är här och diskuterar det, att vi försöker hitta lösningar och göra någonting åt det. Men det handlar inte om att näthatet är någonting nytt i något så här nutidshistoriskt perspektiv, utan näthatet har vi haft i 20 år vid det här laget. Hela tiden sedan internet blev en mer spridd företeelse så har vi ju haft det här. Det är ingenting som är nytt i det. Verkligen ingenting som är nytt. Det som är nytt och det som gör att vi har börjat prata om det i samhällsdebatten handlar om att omfattningen har ökat. Därför att vårt samhälle har förändrats på det sättet att vi nu allihopa nästan befinner oss på nätet. Och därmed så är det också fler av oss som blir förövare, det är fler av oss som hatar och det är fler av oss som blir hatade. Fenomenet i sig är ingenting nytt som har uppkommit de senaste åren, utan det är så att säga inbyggt i systemet. Och när man då vill begränsa yttrandefriheten menar då vissa, jag såg ett utbyte med utrikesminister Margot Wallström där hon hade blockat någon som betedde sig som ett as på Twitter. Och då menar då den här personen som hade ett ägg istället för sitt ansikte att det är odemokratiskt, det begränsar min yttrandefrihet att jag blev blockad av utrikesministern. Utrikesministern måste ta emot denna våg av meningslöst skit för annars lever vi inte i en fri och öppen demokrati. Och det är nonsens naturligtvis. Naturligtvis så får vi ett mycket hälsosammare debattklimat om vi kan blocka idioterna. Så det tycker jag att vi ska göra. Yttrandefriheten som svensk grundbult kommer ju från att man ville skydda medborgarna från statens övergrepp på yttrandefriheten. Och i den meningen så har vi inget problem, eller hur? Därför att mycket av det här sker ju helt och hållet i kommersiella sammanhang. Det är folk som kommenterar på folks bloggar och på tidningar, kommentarsfält, skickar mail till folk, sms och sånt där. Det är ingenting som liksom, det är ingen yttrandefrihet som staten inskränker. Den meningen, folk är fortfarande fria att säga vad de vill. Det är inte att inskränka yttrandefriheten att man inte får ställa sig på grannens gräsmatta och förolämpa den personen. Så där tycker jag att det är i stor mening, i stor utsträckning så är det ett problem för de rättsvårdande myndigheterna och för lagstiftaren. Och det här med bättre förr, jag får uppfattningen, jag vet inte om någon känner igen de här, kanske ni som är lite äldre i publiken känner igen några av de här gubbarna. Det är ett försök att representera 60-70-talet svenska offentliga debatt. Vi röker inte här inne, men jag hade ju kunnat stå här med en pipa och puffa också. Debatten som den såg ut förr i tiden, det var en samhällselit bestående av ett gäng svenska gubbar som rökte och gav varandra tjuvnyp i Dagens Nyheter och Aftonbladet och Expressen. Och längst ner till vänster ser vi Bo Strömstedt som är på väg att kasta en bok i huvudet på Henrik Sjöström i ett debattprogram i TV.
Så det är inte så, dels är det inte så att debatten förr var mer hyfsad i allmänhet, därför att folk kunde säga ha mest hårresande personangrepp. Det var en liten samhällselit som sysslade med det här, men de fick ju ändå ta del av det mer så att säga onyanserade hatet med att folk ringde till klagomuren och de skickade hem brev till folk och så vidare och betedde sig jobbigt på olika sätt. Så att det vi kommer ifrån, för vi kommer ihåg att det inte var någon sorts bra, sund debatt. Vi har en debatt idag där många fler har möjlighet att komma fram, och sen så har vi det att näthatet gör att det är fler av oss som får se den sidan av hur folk reagerar på den offentliga debatten. Det man ska säga om det här systemet är också att här finns ju en massa normer och outtalade regler och redaktioner som refuserar debattinlägg som är alldeles för virriga i allmänhet. Nu för tiden kanske det är så länge, men förr i tiden så refuserar man de galnaste grejerna. Om vi ska kunna prata med varandra så behöver vi normer och regler som reglerar hur man får prata med varandra. Och det fanns en uppsättning regler som bestämde vem som fick prata i det här systemet, och alla kunde förhålla sig till det på något sätt. Många av de problem som uppstår nu är att vi ofta befinner oss i kontextlösa sammanhang där vi är osäkra på vilka regler det är som gäller, och så uppstår det någon sorts informellt normsystem som är väldigt lokalt och skiftar från plats till plats så att säga på nätet. Idag har vi också kanske inte en stor offentlighet, en stor offentlig debatt som förs i tidningarna, utan det finns också en rad suboffentligheter, mindre offentligheter. Man kan tänka på till exempel den så kallade psykradikalismen, som jag nyligen läste en intressant studie av, där människor som är drabbade av psykisk ohälsa på olika sätt hittar varandra på nätet, beskriver erfarenheten av att vara i den psykiatriska vårdens händer. En grupp som i princip har varit helt tyst i den svenska debatten och som på det här sättet kan bygga en egen liten offentlighet, stärka varandra och diskutera olika positioner. Och sen så är det en annan femma hur man ska ta den debatten till den bredare debatten. Men om ni har följt med så vet ni att det pratas mer om psykisk ohälsa i den allmänna debatten också nu än vad man gjorde tidigare. Så det sista då, vad forskningen kan hjälpa till med i allt det här. Jag tror att man måste, när vi pratar om sociala medier till exempel, så måste vi betona det sociala i de sociala medierna. Därför att som människor är vi präglade av vårt biologiska arv, hur vi fungerar som djur, flockdjur då. Att vi bygger samhällen som påverkar hur vi tänker, vilka mentala konstruktioner vi gör och hur vi hela tiden förhåller oss till varandra. En människa som är helt ensam är ju egentligen inte någon människa, utan hon blir en människa tillsammans med andra människor. Så med hjälp av att förstå hur människor fungerar rent socialpsykologiskt tillsammans med andra människor, tillsammans med hur gränssnitten, alltså hur de här plattformarna på nätet är uppbyggda och hur det begränsar och möjliggör olika former av kommunikation, så kan vi få en bättre förståelse för hur vi kan forma debatten och skapa en debatt som vi är mer sugna på att ha. Till exempel så man talar om medielogik, så fungerar den på ett sätt, och det finns nyhetsvärderingskriterier som där redaktionella medier funderar på: är det här en nyhet? Avviker det från det normala? Har det hänt nära i tid och rum? Finns det en samhällsrelevans i det här och så vidare? Så fungerar inte delningslogiken, det som gör vad som får spridning på nätet, utan där är det mycket mer emotionellt. Alltså det vi kan reagera på känslomässigt och snabbt, det som slår an strängar i vårt innersta, och det som
vi också tror att vår omvärld är intresserade av att höra eller kan instämma i och så vidare. Det delar vi i större, utsträckning. Så när folk är på nätet och ser hur andra människor agerar, så i brist på de här mer stabila reglerna för hur man ska uppträda i en debatt, så skapas då tillfälliga normer som är byggda på det vi råkar se omkring oss. Så att om människor beter sig på ett visst sätt, skriver vissa saker, då känner andra plötsligt att ja, det är så kan man säga. För att det är inte alla de här, när vi sitter här så kan jag titta på er när jag pratar med er och säga att några tycker jag pratar konstigt och några är uttråkade och några nickar glatt och skrattar med mina skämt och sådär. Men på nätet så märker vi inte det. Det är mycket av den så kallade fatiska kommunikationen, den ordlösa kommunikationen som försvinner. Så att då är det liksom manifesta i text nedskrivna och bilder och sådär som vi har att förhålla oss till. Och det gör att när man spårar upp så här olika näthatare och säger varför sa du så här och så vidare, så kan man liksom mellan raderna, de brukar så här förneka och så säger de att jag menar inte på det sättet. Men mellan raderna så kan man inte känna att den personen fick uppfattningen i den situationen att det här var okej att säga. För att det är så många andra som säger såna här saker. Så då kan jag också göra det. Annette pratade tidigare om ett stort experiment som gjordes på Facebook och gjordes av Facebook, därför att om man gör experiment på Facebook så måste man vara Facebook samtidigt. Det finns många problem med det. Ni är alla säkert medvetna om, ni som är Facebook-användare, att när ni klickar ja i ett användaravtal så gav ni er tillåtelse till att Facebook fick manipulera era flöden på det här sättet. Och det var vad de gjorde då. Så de hade tre grupper i ett experiment. De hade en grupp av personer där i deras flöden så tog de bort glada Facebook-inlägg. Och i en annan grupp så tog de bort ledsna Facebook-inlägg. Och så lät de en grupp vara som de var. Och de personerna där de hade tagit bort de glada Facebook-inläggen, de fick ett mer ledset flöde kan man säga. Och det gjorde att de började skriva lite mer ledsna Facebook-inlägg själva. Och där man hade tagit bort de negativa inläggen så började de skriva lite mer glada Facebook-inlägg. Och så såg man då ingen skillnad i den gruppen som man inte hade manipulerat. Och det kan man ha många åsikter om. Det fanns en stor så här, etisk debatt om kan man verkligen göra så här och så vidare. Men det jag tycker är intressant i sammanhanget är att det visar på hur mycket vi påverkas av dem vi har omkring oss. Naturligtvis påverkas vi mer av våra vänner och bekanta, de som vi har nära oss. Det finns ett annat experiment som handlade om valdeltagande som också gjordes på Facebook. Där man också hade olika experimentgrupper och så... det som kallas för mellanårsval, när man väljer till kongressen i USA då, så utförde man det här experimentet 2010. Då så fick vissa se en knapp som uppmanade folk att gå och rösta. Och vissa fick också se, man kunde trycka på den här knappen och förklara för sina vänner att jag har röstat, så I voted, och så kunde ens vänner se det och så vidare. Och så hade man lite variationer i det här. Så vissa fick inte se den här uppmaningen överhuvudtaget. Vissa fick se uppmaningen men fick inte se vilka av deras vänner som hade röstat. Och en del fick då se vilka av deras vänner på Facebook som hade klickat i att jag röstade. Naturligtvis var det så att de som såg att deras kompisar röstade i hög utsträckning klickade i att de hade röstat. Och så kan man säga, vad visar det för någonting? Jo, för att de gick in och kollade på röstlängderna och såg vilka som faktiskt hade röstat. Och såg att istället för en överrapportering av valdeltagarna som är det vanliga, så var det en underrapportering. Och de som hade sett sina vänner klicka i det här att jag röstade, de hade gått och röstat i större utsträckning också. Gränssnittet har en betydelse. På det sättet att... vi anpassar oss till det som är möjligt att göra på nätet. Så om det är möjligt att skriva anonyma kommentarer så gör vi det. Om man måste logga in via Facebook så gör vi det. Det finns en övertro på att anonymitet leder till mer näthat.
Det finns ett annat så här, naturligt experiment i Sydkorea där man under en period tvingade folk att ha sina riktiga identiteter när de kommenterade på nätet. Roligt ur många aspekter. Och så avskaffar man det efter ett tag därför att man såg att folk var ju förjävliga ändå. Man studerade det här mer systematiskt då och kunde också visa att anonymiteten i sig verkar inte spela så stor roll därför att det här näthatet det kommer ändå. Mycket har att göra med liksom, vad man ser omkring sig, vad som händer. Ett annat experiment som är mer hoppfullt vad gäller debatt på nätet så lät man olika grupper få debattera med varandra på nätet. Och kommentera på artiklar och lite sådär. Men så vet, ni vet alla vad en gilla-knapp är, antar jag. Man kan gilla och Facebook har infört att man kan få en förvånad mun och sådär också nu för tiden. Men och det verkar så banalt och dumt, men beroende på vilka reaktioner som man kan ge då med hjälp av knappar så kan man se en skillnad i hur debatten förs. Så en grupp fick till exempel ha en gilla-knappar och sådär, håller med och så vidare. Och där kunde man se att ja, det blev polariserat, folk höll med, man kollade vilka de höll med i den här debatten och så vidare. Så då kunde man se att det blev en polarisering i debatten, man håller med sitt eget lag och man tycker illa om motståndarlaget. Och så fanns det en grupp där man hade en respektera-knapp. Är det inte fantastiskt? En respektera-knapp. Och det man såg i den gruppen var att man i hög utsträckning respekterade motståndarens åsikter fast man inte gillade dem eller höll med om dem. Och det ledde till en debatt som inte var lika polariserad som i den gruppen där man bara gillade sitt eget lags grejer. Det här leder också till att som Annette var inne på, att vi har ett fåtal stora aktörer, monopolister eller oligopolister som kontrollerar mer och mer av den kommunikation som vi har med varandra i samhället. Och hur de bygger upp sina algoritmer, hur de placerar gilla-knappar, hur de bestämmer vad som ska visas för oss och hur vi kan reagera på det andra säger och hur vi kan dela vidare det och så vidare. Det avgör till viss del också hur den kommunikationen kommer att se ut. Det talas ibland om att man måste se företag som Facebook som en typ av public service. Men det är också svårt att göra därför att det är ett kommersiellt företag och de tjänar pengar på annonser. Och deras stora tillgång är våra privatliv och det vill de kunna kapitalisera på. Så det måste göra någonting åt det. Vi får se hur det blir med det. Det finns, som Annette var inne på, så finns det många kluriga problem med det. Också att vi verkar en globaliserad värld och allt det där. Men för att knyta ihop den här säcken lite grann så vill jag säga att på lång sikt så är det liksom samhällsstrukturerna som vi måste jobba med. På kort sikt så kan vi förändra debatten med hjälp av att bygga bättre plattformar, att upprätthålla lagen, att arbeta med rättsvårdande myndigheter och så vidare. Slutklämmar, jag skriver ut i mitt manus, alltså det fanns förhoppningar på nätet att det skulle leda till mer jämlik och friare debatt och demokrati. Problemet med den idén var att den var baserad och uttänkt av ett gäng anarkoliberala vita män som tänkte sig att det skulle fungera på ett meritokratiskt och horisontellt sätt och att de maktojämlikheter som vi har i samhället inte skulle reproduceras på nätet och de fick fel. Och därför måste vi förhålla oss till dem också på nätet. Och det var vad jag hade att säga. Mm. Tack så mycket. Ja, vi ska nu släppa in lite frågor. Jag tänkte bara ställa en fråga om det här som för många kanske är lite provokativt att näthatet inte hotar demokratin. Och du sa det i radion. Jag hoppas att du inte blev nethatad på grund av det. P1-lyssnare hatar i väldigt liten utsträckning. Men jag menar, någon skulle kanske vilja säga så här att nej, det är klart att formerna för demokratin, alltså rösträtten och så vidare, försvinner ju inte. Men det urholkar ändå så att säga
demokrati, eller riskerar att urholka demokratin, alltså eller kvaliteten i demokratin, ska vi säga så. Samtalet blir mindre öppet, det blir stora grupper avstår från att lägga sig i, får kanske avstå från att bli politiker och så vidare. Och det kan man ju säga tycker jag är ett skäl för att liksom beskriva problemet i sådana termer. Alltså det är ett demokratiproblem. Vad skulle du säga till dem? Ja, alltså så länge man är på det klara med vad man menar med när man säger demokrati, att man talar om det här öppna, fria, jämlika idealsamhället, så är jag helt med på banan. Det är, när man inte gör det utan när man pratar om demokrati i de här allmänna vaga termerna som kan betyda att det är demokrati om jag får som jag vill. Utan det kan finnas en poäng i att tänka på att vi lever i ett demokratiskt samhälle som fortsätter att vara en demokrati även om vi har problem i det. Och vi får inte förleda oss till att tro att folk inte undvek att ta upp känsliga ämnen för att det fanns ju ett hat och ett socialt förtryck då också. Men det tar sig mycket mer synliga uttryck som finns kvar för evigt på nätet nu för tiden. Okej. Annette, vill du komma upp också? För nu kan man ställa frågor här till både Nils och Annette. Finns det några frågor? Ja. Tack. Gustav Arins, jag är vd för Institutet för framtidsstudier. Det är en fråga till Nils. Och det följer upp lite grann på det som Folke sa. Att jag kanske tyckte att du gjorde lite lätt för eller gjorde lite ogina tolkningar av dem, säger att det är ett hot mot demokratin eller det här med censuren. Och det är naturligtvis, du har rätt i att det är inte i någon mening, i den här juridiska meningen så är det inte någon censur om man på nätet jagar såna här näthatare och liknande. Men det finns ju massa saker som man i allmänt tal kallar för censur även om det inte är det juridiskt, som man kan tycka är besvärande, till exempel munkavleregler som då olika företag kan ha, eller att man blir sparkad på grund av yttre åsikter. Och vi tycker att de är viktiga att skydda. Och jag tror att de som oroar sig för, jag tror inte säkert att de, säger inte att de har rätt, men de som oroar sig för att man skulle börja jaga de här näthaterna på olika sätt, de oroar sig att det skulle ha då sidoeffekter som skulle göra att det blir svårare för folk att komma ut med olika, komma med i diskussionerna och komma ut med olika bosager. Så censur i den meningen, alltså inte den där juridiska meningen som du tog upp. Ja, du kan svara direkt faktiskt, tänker jag på den här, för det var så riktat till dig. Ja, hör du. Alltså, jag tror att man kommer långt med att ha aktiv moderering, gör det lätt för folk att blocka folk, att stänga av folk och så vidare. Men när folk uttalar saker och ting, inte som är liksom misshagliga åsikter i allmänhet, och Martin Schulz är mycket bättre på vad som är lagligt och vad som är olagligt kring det här vad jag är. Men när någon säger att jag ska komma hem till dig ikväll och döda dig, så tycker jag inte att det är något värt att försvara faktiskt. Det står jag för. Men det håller jag med om. Men det folk oroas för när de säger att det kan leda till någon slags censur, det är inte det som du trodde sa att de menar, att de tror att det är att någonting som man gör med staten. Utan de menar det att man inte kan uttrycka sig så fritt som man vill. Självcensur. Som en sak som händer med företag till exempel, som stoppar sina anställda från att yttra sig om olika frågor. Mm. Och därför inför vi då regler för att göra det lättare för dem. Mm. Så där tror jag att du kan ha helt rätt i det du säger, men jag tycker du högg lite i sten när du pratar om att det här är inte censur, så det är inga problem. Det finns problem som de gör med att andra aktörer än staten kan stoppa folk från att yttra sig eller göra det kostsamt för folk att yttra sig. Ja, det kan man också komma åt lagvägen. Jag har för mig, och jag har inte stenkoll på det här, men jag tror att meddelarskyddet är på gång att utsträckas till personer i privata företag. Det tycker jag låter jättebra. Mm. Okej, då får vi ta en fråga här nere. Tror jag. Hej, jag heter Ylva Habel och jag har en fråga till Nils Gustafsson. Du avslutade med att säga att Facebook betraktas nästan lite som public service, men att vi bör minnas att det är ett näringslivsdrivande företag, vinstdrivande. Och min fråga då för att bygga på det här är, när då själva företaget, Facebook i det här fallet, aktivt underlättar hat och hot på nätet, vilket vi har sett ganska många exempel på under de senaste 2 åren, men däremot då hindrar antirasism och annan normkritik. Vad gör vi då? Vad gör forskarsamhället då? Ni som har kontakt med Facebook, hur hanterar ni den konflikten? Jag har personligen ingen kontakt med Facebook. Jag tror att det finns ett stort ansvar generellt för forskarsamhället, men
Jag ser det framförallt som en uppgift för lagstiftare i olika länder. Och där vet vi att det finns problem med att Facebook finns i hela världen och de försöker samarbeta med regeringarna och inrätta sig i de rättsliga systemen i de här olika länderna. Och om vi ska prata om censur så måste ju Facebook förhålla sig till det på något sätt, och de verkar inte göra det på ett helt konsekvent sätt, och det kan jag väl bara hålla med om. Men att hitta någon entydig lösning på hur man ska komma runt det är problemet med att Facebook är så väldigt stora och vi kontrollerar inte dem. Det, jag kan bara haka på där. Vi har ju haft en del kontakt med Facebook inom ramen för medieutredningen, och deras svar på den här frågan är ju till att börja med att de tar ju inte ansvar för kuratering. De ser sig inte själva. De har blivit demokratisk plattform för demokratiskt samtal, men de ser sig inte själva som det, utan de ser sig själva som ett underhållningsföretag. Och de tar inte ansvar naturligtvis. Det de gör är, det ansvar de tar, det är ju att de försöker utbilda och prata med användarna, hävdar de kring de här sakerna. Och det man applicerat så här långt, och nu var det några månader tillbaka som vi hade sista kontakten med dem, det är någonting man kallar för global average. Det vill säga, om vi tar till exempel det här med nakenhet, så säger de, ja, vi har länder där vissa medborgare inte får visa egentligen någonting av sina kroppar, och så finns det länder där i princip allting är okej. Och då har man hittat någon slags global average som man applicerar. Och det här tycker jag låter som väldigt mycket marknadstänk. Det gäller att inte stöta bort någon, för då tjänar man lite mer pengar. Mm. Okej, okay. En sista fråga blir det nu. Ja. Hej, Erik Bilving heter jag. Jag har utrett ett par stycken nätbrott i mitt jobb som polis, och jag kan ju bara väldigt kort säga att det är inte lätt. Ni som är pålästa och har kontakt, vad föreslår ni för förändringar för att göra det lättare för rättsvårdande myndigheter att utreda? Det känns som en Mårten-fråga faktiskt. Ja, vi bara bollar över det. Ja, faktiskt. Jag tycker vi har ju jurist här. Låt oss höra Mårten om det. Vi kan spara den frågan och ta den i samband med paneldiskussionen då. Men jag kan säga från medieutredningens sida, vi har inte kommit fram några förslagen, men en sak som vi tycker är ett problem, det är ju åtalsprioriteringarna. Så det är egentligen riksåklagaren som hur prioriterar vi? Anser vi att de här brotten idag, så har vi de här, nu får du rätta mig om jag säger fel, men alltså straffvärdet avgör i hög utsträckning hur man prioriterar. Där sånt som kanske då utifrån den sorteringen inte hamnar högt upp, kanske av helt andra skäl borde hamna högt upp. Och det vi har lyft fram har ju varit just hot mot journalister och andra demokrativerkande som inte för oss är det inte individ. Det här du sa med att det är ett individuellt problem. Ja, det kan det ju vara om det är en individ. Men om den individen är en journalist som verkar å allas våra vägnar, så att säga, med att granska makten. Om det är en politiker som verkar å allas vägnar för att, så att säga, få demokratin att fungera. Då är det ett värre brott, tycker jag. Och, för det får värre konsekvenser. Och då borde kanske åtalsprioriteringen se annorlunda ut. Det är ungefär där vi är i våra funderingar. Okej, tack så mycket. Då tycker jag att vi välkomnar upp panelen till scenen här. Det är lite trångt, men ni kan väl också vara kvar. Så ska vi stå i den här? The merrier. Ja, ni kan stå där på sidan. Vi är här. Okej, de är redan presenterade här. Vi är väldigt glada att vi har den här panelen. Och ja, jag skulle gärna vilja höra om ni har några kommentarer på de föredrag ni har hållit, men en fråga jag kanske kan ställa till er alla är om ni vill ge några mer synpunkter på det här om näthatet hotar demokratin eller inte. Har ni några, vill ni lägga till någonting när det gäller den frågan? Kan vi börja med Birgitta? Jag tycker väl så här att om människor inte kan, vill, vågar engagera sig på olika sätt eller tysta sin röst, då är det ju ett hot mot demokratin. Alltså oavsett, då har vi ju sett också, jag minns ju under mina år som demokratiminister, att man blev ju mer och mer skräckslagen för varje utredning man gjorde när man tittade på hot mot förtroendevalda, där uppemot 20% upplevde att de hade fått olika hot, våld och trakasserier under sin karriär, och där man kunde se att inte minst kvinnor och unga politiker och utrikesfödda var de som drabbades väldigt, väldigt, väldigt hårt. Så att visst, det tycker jag ändå att man kan säga att det har blivit ett råare klimat, och jag tycker det var väldigt intressant det som Nils tog upp också med det här experimentet från Sydkorea, det här med anonymitetsaspekten. För där tycker jag man kan känna väldigt mycket att
Går man tillbaka, jag har varit aktiv politiskt i 20 år snart, och går man 20 år tillbaka, då fick man ofta sådana här hemklistrade liksom, utklipp ur tidningar, ni vet, som ungefär thrillers med bokstäver, och någon har klippt ihop någonting med hora, fitta, massor med könsord och annat. Medan nu så skriver ganska väletablerade personer i samhället som bor på Banergatan eller Skånegatan, skriver liksom utförligt sin e-post och sin mejl och skriver nästan samma budskap. Så att det tycker jag är intressant faktiskt, att det är någon form, det är en förskjutning som har skett. Att flera verktyg att hata och hota, men också en mycket större öppenhet. Alltså, kan jag ställa en följdfråga, ni som är aktiva politiker? Tycker ni att det... upplysningen vill vi ha kvar. Alltså, tycker ni att märks det liksom på om man vill rekrytera unga personer att bli politiker och sitta i kommunalfullmäktige och ta sig an sådana uppdrag? Kan man se det liksom? Att de talar om sådana saker? Nej, jag vill inte hamna i skottgluggen liksom. Så hemma i Norrköping där jag kommer ifrån så märker jag inte det, utan vi har en ganska god, alltså det är många som engagerar sig. Vi ser, många brukar påstå att politiska partier minskar, även i ungdomsförbundet. Det stämmer ju inte, de ökar ju faktiskt, de flesta politiska partier. Och även vilja att engagera sig. Vad jag tycker är svårigheten, som ändå har fått ganska mycket skit under, först när jag var fritidspolitiker då i Norrköping och nu som riksdagsledamot, är att jag vill gärna berätta det här. Jag vill inte tysta ner det jag blir utsatt för, varken det lilla eller i det stora. Att liksom berätta om det här och säga att det här som man blir utsatt för det är bara då vi kan förändra samhället eller stifta lagar och faktiskt vet vad som händer. Men att å ena sidan berätta vad som händer och å andra sidan motivera när man möter gymnasieungdomar, och antingen de ska med Moderata ungdomsförbundet eller Ung Vänster, det spelar för mig ingen roll. Det viktiga är att de engagerar sig, men att samtidigt kunna vara öppen med att ja, du kan råka ut för väldigt, väldigt mycket. Här är en svår balansgång, tycker jag, att ha. Mårten, vill du lägga till något om näthat och demokrati? Nej, men alltså det är väl egentligen ganska mycket, och Nils var inne på det kanske framförallt framåt slutet. Är det ett demokratihot eller inte? Är det något revolutionärt som har hänt med integritetskränkningarna med internet, eller är det samma gamla skit som vi alltid har haft fast på i andra former? Det beror ju på hur vi definierar vad som är nytt och vad som är demokrati och vad som är censur. Och du var inne på det innan. En mening, precis som Birgitta var inne på, en mening är naturligtvis demokrati hot att vi ser att folkvalda väljer att hoppa av, att journalister väljer att skriva andra stories för att de vill undvika ämnen. Att vi som forskare kanske väljer att inte delta i olika fora för att vi vet att vi kommer få massiva kränkningar efteråt. Så men en verklighetsbild hos Nils vill jag ändå säga att jag inte håller med om. Och det är det här. Jag tror faktiskt att vi har väsensskilda integritetsproblem efter internet än vad vi hade innan. Inte bara samma problem i större skala. Jag tror att det är något helt nytt. Min åsikt är att internet är en informationsrevolution, och då blir rättighetskonflikterna påverkade i grunden. Det är inte bara ett gradproblem, det är någonting nytt. Kan du utveckla det lite grann? Dels så har vi liksom frekvensen då. Vi har, vem som helst kan till i princip ingen transaktionskostnad kränka en annan människa globalt idag. Det var omöjligt innan. Man har tillgång till hela världen och det är ingen instegskostnad överhuvudtaget. Det finns olika mekanismer i hur vi kommunicerar i digitala miljöer som jag tror påverkar oss. Vi har vissa typer av väldigt, väldigt allvarliga kränkningar som har fötts på internet, som inte fanns innan. Jag tänker på kommersiell hämndporr, revenge porn. Det är ett fenomen som har vuxit fram på internet, att man kommersiellt i stor skala använder sig av data rörande människor för att kränka dem med kommersiella syften. Det är en affärsidé. Och den typen, eller ta happy slapping och det som kallas för vevkonton, som är väldigt diskuterat nu med att man periskopar misshandelsfall och sånt där. Det har ju funnits förut. De av er som jag födde på 70-talet kanske kommer ihåg de piratkopierade VHS-kassetterna med misshandelsfilmer som cirkulerade bland de farliga killarna i klassen. Men det här är en kommersiell verksamhet nu. Så jag ser liksom, om man plockar ihop många sådana här beståndsdelar, så tycker jag att det är något nytt. Annette, vill du? Jag vill bara haka på, för jag tänker att vi ska inte bara fastna i de här rena, man tänker direkt någon hatar, hotar liksom individ och sådär, utan det handlar också om de här flödena jag pratade om, och vad den här normförskjutningen egentligen som Birgitta är inne på, att när det är
element som mer eller mindre organiserade som också väljer att de vet exakt var lagen går idag och var polisen drar sina gränser idag. Och man har en plan för någonting lågintensivt som kanske ligger strax under förtal. Och det är ett lågintensivt hat som förändrar våra normer. Det tror jag ligger som en slags matta under det här som vi ser. Det där tycker jag också att Anette har en väldigt intressant poäng, för att det känns som att många av näthatarna och trollen och också bland extremistgrupperna, så där kan jag också märka liksom, jag har alltid liksom påkallat liksom uppmärksamhet både från religiösa extremister, högerextremister, vänsterextremister, allihopa, men de vet väldigt mycket när de gör inlägg på Twitter och sånt hur långt de kan gå. Man har otroligt bra koll på hets mot folkgrupp, alltså det är en helt annan lite professionalisering. Så de har man många helt anonyma troll som skriver liksom lite vad som helst, och att det finns det också, men det tycker jag. Men något jag upplever att vi pratar lite för lite om, både bland journalister och forskare och politiker, det är det här med självcensuren och de konsekvenserna. Och där kan man ju också se, om man tittar på globala pressfrihetsindex, att många länder som är liksom västerländska demokratier av en öppet snitt liksom, har väldiga problem med självcensur. Att journalister liksom tar ett medvetet val att undvika vissa politiska fält för att man kan få repressalier. Och det tror jag vi måste tala mycket, mycket mer om. Och vi lever ju också i en kultur där det är liksom primalskrikens liksom renässans på något sätt. Att det är ett väldigt uppskruvat medieklimat. Det är liksom missförståndens tid. Liksom. Och om någon formulerar i Twitterinlägget något som kan misstolkas lite men ändå uppenbart inte är något galet, förstår ni, så blir det direkt liksom, så är det 100 retweet, så att det är den personen är knäpp, och så blir det bla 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 KU-anmälan i riksdagen. Men att det är också ett sånt klimat som är väldigt sorgligt på något sätt. Ni har väl egentligen indirekt besvarat det här, men jag tänker ändå ta upp det, för jag tror en del tänker de här barnen. Alltså alltså vilka är de här näthatarna? Och vissa har den här bilden att det är arbetslösa unga män som är marginaliserade på olika sätt, och det är sorts uttryck för deras frustration över att hamnat utanför, inte ha något inflytande, och att det är där vi ska liksom, om vi ska hitta lösningar så måste vi så att säga få in dem i samhället så att de kan känna sig som delar av samhället. Och det var temat i en DN artikel för några veckor sedan. Så vad tycker ni om det resonemanget? Vill du börja? Ja, gärna. Jag skrev en krönika i Sydsvenskan för ett antal år sedan, när jag var krönikör där jag i princip drev det att det är vi som är trollen. Alla människor har en god och en ond sida, och i fel läge så att säga så kan vi alla bli troll, eller har alla varit troll, tror jag. Och det tror jag är väldigt viktigt att ha med sig, så att inte för troll, jag menar, nu kommer ju trolling från engelska och jag behöver inte gå in på det här, kan ju ni vad det egentligen står för, men på svenska så blir ju troll det här mörka väset i skogen som är lite läskigt, kanske lite manligt och lite litet och mörkt och hemskt liksom, och det känns långt borta från vad som är vi. Så jag tror att det är väldigt viktigt att ha med sig att alla människor hamnar i en situation där den här anonymiteten och möjligheten att kritisera eller kränka eller hota någon blir attraktiv, och då kan man använda sig av den. Den tror jag är viktigt att ha med sig. Sen bara för att avrunda det, häromdagen så var jag med i en paneldebatt på UD, eller var UD som arrangerade. Det var alla möjliga höjdare i rummet. Och då ställde jag frågan faktiskt till den här väldigt fina elitpersonal eller samlingen som satt där. För då var alla överens, det handlade också om hat, men då handlade det mest om journalister och pressfrihet, för det var pressfrihetsdagen. Men då sa jag det, nu är vi alla överens, alla sitter och nickar och tycker vi får inte hota journalister, de är jätteviktiga för demokratin. Jag sa, hur många, för det var mest ändå offentlig förvaltning, hur många här inne har pratat illa om medier sista veckan? Ja, då kom det upp en hand, och sen kom det upp två, tre, och sen plötsligt satt ju alla där, okej då liksom. Och det där, det är också det här med vad är okej? Och just nu så är det väldigt okej att basha traditionella medier. Och det gör alla. Och det påverkar också klimatet. Och det måste vi vara medvetna om. Och det var en elit, och Birgitta nämnde Baner. Var det Banergatan? Ja, var bara ett exempel. Många. Linda. Nej, och jag håller väldigt mycket med om vad Birgitta och Anette säger i de här frågorna. Det är jättebra poänger. Alltså, men det är inte bara utsatta människor långt ifrån samhället som gör det här näthatet. Det här säger jag som vänsterpartist som ändå liksom har de grupperna väldigt nära hjärtat. Att nej, näthatet görs utav
oftast väldigt etablerade människor som också är väldigt duktiga på att formulera sig väldigt, väldigt elakt. Jag kan ta ett exempel från i veckan för att hänga på Birgitta om hur klimatdebattklimat är just nu. Då det sker väldigt mycket stenkastning ute i förorterna, vet ni. Det brinner, det är stenkastning. Folk beter sig som skit, rent ut sagt. Men i bostadsorten nära mig där jag bor, där var det faktiskt inte vuxna människor som kastade sten utan barn. Enligt Norrköpingspolisen var de 9-11 år som hade kastat sten. Det är jättedåligt att barn kastar sten, men det är barn. Jag går då ut på Twitter som är den här plattformen där politiker och journalister hänger. Enbart. Det är världens sämsta plattform för ett demokratiskt samtal på. Jag twittrar då några tweets om att det här är jättedåligt. Vad polisen bör göra är att använda dialog för att det är barn det handlar om. Vad händer då i den här mediedebatten vi har? Linda Snäcker är dum i huvudet, tycker att polisen bara ska prata med stenkastare. Får under 48 timmar bilder på mig med vuxna människor som kastar sten mot polis. Där skriver, sätt på dig uniformen Linda, gå ut och prata med dem. Så här har jag hållit på nu resten av veckan. För att jag påpekar att polisen ska använda sin främsta arbetsmetod, nämligen dialog. För sen säger den polisen som springer rakt ut och börjar banka på folk. Polisen pratar ju alltid först, det här är ju inget konstigt. Men då gör man en poäng på att jag är kvinna och jag är vänster. Och det här, det är två liksom favoritgrejer att hacka på, speciellt när jag uttalar mig om någonting som poliser. För det kan ju inte vänsterpartister, det vet ju alla. Alltså så här ser samtalsklimatet ut just nu. Och det är inte, det här är människor som vet vad de pratar om och de älskar att uttrycka sig på det här sättet. Så är det att vara riksdagspolitiker och försöka föra det demokratiska samtalet med vissa delar av folket. Vi kan väl komma in lite grann nu på vad ska man göra då åt det här? Vad behövs göras? Och vi kan väl knyta an till din fråga då. Jag menar, där finns ju också den här bilden att de rättsvårdande myndigheterna gör inte tillräckligt för att de inte har tillräckligt med resurser kanske, eller för att det är svårt eller och så vidare. Hur ändrar man på det? Vad behövs göras utöver det, så att säga? Men vi kan väl börja med de här rent polisiära verksamheten. Är det bara mer resurser som krävs eller är det ett nytänk kring det här? Eller behövs det andra lagar och så vidare? Har ni någon? Jag kanske ska börja då. Det skulle vara jävligt förmätet av mig att förklara för dig hur du ska göra ditt arbete som jurist. Men utan det är... Jag tror att, vad ska man göra åt det? Ja, till att börja med så tycker jag att det som du berättar om, som du har drabbats av i veckan, förmodligen är ganska mycket av det helt lagligt näthat. Så jag intresserar mig mest för det som är otillåtet. Då. Och då finns det nog ett batteri av åtgärder som behöver vidtas. Det är helt klart att de rättsvårdande myndigheterna inte har klarat av att hantera de massiva mängder av kränkningar vi har sett. Jag tror att problemet är ett systemproblem snarare än på individuell polisnivå, om jag ska killgissa mig in i den här matchen. Då. Och vad kommer man behöva göra? Jo, vi kommer behöva ändra lagstiftningen, för där finns det brister idag. Det finns rena hål, alltså luckor där, för saker som borde vara otillåtet som idag är lagligt. Och när jag säger att det finns luckor så är det luckor som nästan alla tror jag är eniga om är luckor. Att det är av en historisk slump som det har blivit vissa hål i den här avgränsningen mellan yttrandefrihet och integritet som vi annars alltid intar. Tar det som jag nämnde innan, kommersiell hämndporr, det är ibland lagligt. Det tror jag inte finns någon i riksdagen som tycker att det ska vara lagligt av yttrandefrihetsskäl. Så det är en sak. Man behöver se över, tror jag, reglerna som styr rättsväsendet och framförallt alltså polisens verksamhet, men också åklagarens verksamhet. Vi har mycket av kränkningar på nätet hamnar återigen av en historisk slump under förtalsregeln, och där har vi en åtalsbegränsning, och det sipprar ju ner hela vägen ner i ditt arbete att man prioriterar det lågt eftersom det inte kommer leda till något åtal ändå, eftersom åklagaren enligt lagstiftaren inte ska normalt sett åtala för förtal. Så där behöver man väl se över ännu mer. Sen så tror jag att det behövs kompetens och effektivitetshöjningar i polisen, men också hos polisen, men också hos åklagaren, och det är ju någonting som polisens företrädare de senaste åren också har vidgått. Om jag ska ge mig på ytterligare en gissning så skulle det inte, tror jag, ofta skulle kunna hjälpa
till om man har, nu har ni ju haft en omorganisation i polisen, men jag tror att många gånger fler civilanställda, IT-kunniga personer skulle många gånger kunna kanske göra lite nytta med nya perspektiv och sånt, om jag skulle gissa. Men därutöver då, därutöver så tror jag att vi måste acceptera och konstatera att om Brottsförebyggande rådet kommer fram till att i princip inga av de anmälningar som sker rörande kränkningar, brottsliga kränkningar på nätet leder till några åtgärder idag, så får vi nog acceptera att det kommer inte ske imorgon heller. Det här kommer inte att kunna hanteras av polisen på det sätt som man hanterar mord eller våldtäkter eller terrorbrott. Vad ska vi då dra för slutsatser av det? Ja, vi får börja mappa nya möjligheter, rättsliga möjligheter. Och jag tror ju till exempel på olika former av civilrättsliga möjligheter där kanske staten kan gå i bäschen. Som man har gjort på diskrimineringsrättens område. DO stämmer inte så jävla många människor. Men gud, vilket genomslag DO har fått ändå för diskrimineringsarbete i Sverige genom att göra det man gör. Är det bra eller dåligt? Ja, det beror väl på. Jag tycker att metoden är intressant. Barn- och elevombudet gör samma sak avseende mobbning i skolan. Det här har ju lett till en total perspektivförskjutning i antimobbningsarbetet i Sverige tillsammans med Skolinspektionens arbete. Det tror jag är vad lagstiftaren måste göra härnäst. Nu finns det ett bra lagförslag för förändringar i straffrättens regelverk, tycker jag själv. Jag var med om det, men jag tycker det blev väldigt bra också. Men här, nu tror jag att vi nästa steg är att börja tänka i nya metoder. Lämna det här brott och straff och polis och batong lite och gå vidare in i det civilrättsliga reformarbetet, tror jag. Jag skulle vilja fråga dig, vill du lägga till något? Eller tycker du fick svar på din fråga? Ja, jag tror att vi ser lite olika problem. Mitt problem när jag har utrett näthat, det spelar ingen roll om vi skulle liksom sätta upp det på mord i straffsats. För att problemet är det att får vi kännedom om ett brott, då är det två saker vi ska bevisa. Det ena är vem och det andra är vad. Och vadet är ju väldigt, väldigt lätt när det kommer till näthat, för det finns där. Vemet är helt omöjligt. För att även när jag har bevisat att den här personen har använt den här mobilen på den här wifi på personens hemadress, så säger de att det kan vara någon annan som har skrivit med min mobil och kommer undan på det. Ja, och det är dessvärre, jag menar, utom rimligt tvivel, kravet som vi har i straffrätten, det kommer innebära att det här problemet försvinner inte. Det går inte att lösa. Jag hoppas ju, det finns ju inte... Men vetligen finns det inga tydliga prejudikat från Högsta domstolen om vad den här bevisribban i praktiken innebär i de här fallen. Det finns ju bara några få underrättsavgöranden. Det är naturligtvis så att om man på ett liksom någorlunda rimligt sätt kan så tvivel om, nej, men det var inte jag som använde mobilen, jag hade fest hemma och det var folk som var i närheten av datorn, det går inte att komma runt. Men ganska många gånger så tror jag faktiskt med kringbevisning eller att det egentligen inte finns några vettiga motförklaringar. Det var min 12-åriga dotter. Då kanske man ska fråga den 12-åriga dottern innan, om det var hon som hade använt datorn, innan man bara tar en sån story för given. Så kanske det går ett litet, men jag, i grund och botten så är det så. Vi får acceptera det, att skyldiga människor kommer gå fria. Ja. Och därav civilrätten igen, för där lägger vi bevisribban lägre. Där ställer vi inte ut om rimligt tvivel. Där räcker med att det är någorlunda troligt. Så stäm dem. Stäm varenda jävel. Jättesnabbt jättekort, bara. Ja, visst. Men där kommer vi till hela problemet. Att om vi påbörjar med att ta fram bevisen på vem det kan vara, så kostar det 5000 kronor per händelse eller per sak de har skrivit. Och ska vi göra det när det är så extremt liten chans att de åker dit? Då ligger inte problemet hos polisen längre. Alltså, för att även om det finns kompetensutvecklingsområden, så spelar det ingen roll om vi inte kan nå fram till en fällande dom, även om vi gör allting rätt. Ja, men jag hoppas och tror att om polisen utreder fler fall åtalas och fler fall går till Högsta domstolen eller till överrätt, att vi ska få en lite mer nyanserad bild av vad bevisrätten faktiskt kräver i de här fallen. För det har vi inte riktigt idag. Det finns inga tydliga riktlinjer för vad utom rimligt tvivel i de här. För det här är ju, som du är inne på, det här är ju en återkommande situation. Det var inte jag, det var någon annan som använde min enhet, vare sig det är en padda eller vad det är. Där hoppas jag och tror att vi kan få kanske en tillnyktring även i domstolsledet, som sen kan sippra ner då i utredningsledet för att man ser att det kan funka. Men problemet sen finns... Sen hör ju ihop med får vi till några fällande domar, så kommer ju också mängden lugna ner sig, eftersom just nu så är det väldigt många som upplever att det är sanktionsfritt.
Och då blir det ju en rörelse mot mer mängd. Så att jag menar, får man till bra fällande domar så kommer ju också, tror jag, själva så att säga, svallvågen lugna ner sig. Det är min förhoppning i alla fall. Andra åtgärder då? Alltså inte bara inte liksom polisiära utan mer andra verktyg som står liksom samhället till buds. Jag satt faktiskt själv i en panel häromdagen och då kom den här tanken upp. Och det var att ja, men det är klart att barnen måste lära sig det här i skolorna. Liksom, etik och nätkunskap och så vidare. Både för att skydda sig mot kontroll och för att kunna hålla sitt privatliv hemligt. Och för att bete sig som på ett vettigt sätt. Är det på gång liksom? Du som har regeringsuppdrag? Ja, som statens medieråd har ju det som sitt huvudansvar. Och de jobbar ju oerhört, har ju tagit mycket material, är väldigt aktiva just på det där området. Internetfonden delar ut pengar för sådana projekt i princip hela tiden. Så material finns det. Det är inskrivet i läroplan och så vidare. Så att det är upp till lärarna idag att se till att det kommer ut. Så att jag tror att från statens sida har man gjort det mesta. Däremot så är det ju så att det tar tid innan man känner sig bekväm med de här diskussionerna. Det tar tid innan det når ut. Men min känsla, det här är bara en känsla, det är att barnen och ungdomarna är mycket bättre på det här än vi som är lite äldre. Därför de har vuxit upp i det här. De har motmetoder. De har redan tänkt igenom vad de har, en slags publicistisk idé ofta med hur de finns på nätet och var och det händer mycket som inte vi har koll på, vi som är lite äldre. Nils, du hade också en... Ja, det tror jag är väldigt viktigt. Jag tror också att det är viktigt som jag nämnde med hur vi bygger upp våra plattformar och vad vi gör möjligt att säga och så vidare. Sen ska jag också säga att det finns ju olika typer av näthatare. Jag har sagt att alla är näthatare. Och alla vi, det är vi som är näthatare. Men vi kommer ju liksom avskräckas av exempelvis hotet om rättsliga sanktioner. Att folk i vår närhet tycker att det vi gör är dumt och så vidare. Sen så finns det ju de som använder näthat mer som strategisk kommunikation då. Som använder det som ett politiskt verktyg. Som använder det som ett krigsverktyg, sprida liksom hat och desinformation i sociala medier. Det kommer vi inte åt med information på det sättet. Så att jag tror att mycket kan vi göra för att få debatten bättre. Mycket kan vi göra för att få klimatet på nätet att bli bättre. Men vissa grejer måste vi nog bara leva med. Två fingrar till här. Först Linda och sen Birgitta. Ja, nej, barnen är inte ett dugg orolig över. De har otroligt... De växer upp i den här kontexten av diskussion på ett helt annat sätt än vad vi andra generationer har gjort. De har inskrivit i sina läroplaner. Precis som Annette sa, så där har vi alla åtgärder som behövs. Vi behöver ju för tusan samma sak för vuxna. För det är de vuxna jag är mest orolig över. Att där tror man att med... Många tolkar som att yttrandefrihet betyder att jag får säga precis vad jag tycker och tänker vilken sekund som helst till vem som helst och det är min rättighet, punkt. Där har vi mycket mer att jobba med. Birgitta? Annette nämnde ju tidigare statens medieråd och där har ju liksom flera regeringar oavsett färg försökt se till alltså hur man ska tackla liksom nya extremistiska gruppers framryckning, hur de jobbar mot barn och unga. Liksom. Så det är ganska väl medvetenhet kring det. Men sen tror jag också att det här är ju ypperliga exempel på där verkligheten har sprungit förbi lagstiftningen, vilket gör att det är ganska svårt och snårigt. Nej, men där en del faktiskt ideal står lite mot varandra. Och något som jag drev hårt när jag var demokratiminister, det var ju att människor som på något sätt bär demokratibärande yrken som journalister, opinionsbildare, folkvalda, det kan vara advokater och andra rättsvårdande myndigheter, att man också ska ha en straffskärpning vad gäller hot, våld och trakasseri mot den formen av grupper. Och det här är ju liksom har varit kontroversiellt att ha liksom en form av särlagstiftning, men där har jag i alla fall landat i att jag tror att det kan vara viktigt att vi ska gå vidare på den fronten. För där kan man ju ta ett exempel, vilken politikergrupp i Sverige är det som nästan är mest hotad? Jo, det är ofta den som är ordförande i en socialnämnd som håller på med de här väldigt svåra fallen om händertagande av barn. Och då är det ju så att de tjänstemän som jobbar kopplat till det har ett mycket större och bättre rättsskydd än den då som har suttit och tagit beslut. Och där tror jag det kan vara viktigt att se vad man kan göra på den fronten. Sen var det intressant också det som Nils nämnde lite kopplat till troll och de här näthaterna. Att det kommer ju upp nya dimensioner nu. Och inte minst när det handlar om
spridande av utländsk desinformation och de här så kallade ryska trollen och trollfabriker pratar man om och så här. Och där kan man ju se, så fort jag skriver någonting om Ukraina exempelvis, då har jag direkt ett par liksom karaktärer på Twitter som direkt liksom börjar gå igång väldigt, väldigt, väldigt mycket. Och de jobbar liksom i och för sig måndag till fredag, de jobbar inte dygnet runt, inte på helgen, alltså det är en väst peak liksom. De fick lite jobbigt kan jag säga under Eurovision-finalen där när ja, Ukraina vann då. Då var de ned och fick de kanske gå in och jobba lite övertid. Men det är så väldigt tydligt liksom. Det där är ju, har ju spritt sig enormt liksom. Det är intressant faktiskt. Mårten, du hade... Bara kort bara det med statens medieråd och sånt. Det är ett antal olika myndigheter som har tagit fram speciella kunskapsbank och material för barn och unga. Och jag har gjort några av dem. Jag har gjort det för Ungdomsstyrelsen och jag gjorde det för Statens medieråd. Och de har förklarat för mig efterhand, eftersom det är jag som var med och gjorde, så får man lite återrapportering, att de används väldigt, väldigt mycket. Så Ungdomsstyrelsens material, Hat på nätet, var en av de mest framgångsrika rapporter de gjorde. Så det skickades ut till jättemånga skolor och används. Icke desto mindre tycker jag när vi är ute i skolet. Barn och unga, precis som ni har varit inne på flera av er, så har de ofta egna strategier. De vet, de har liksom någon slags... Liksom digital natives vet vad integritetsgränsen går instinktivt för vad man själv kan kontrollera. Men de har ofta jävligt dålig koll på vad reglerna säger. Det vill säga när det trillar över gränsen och det blir förbjudet, eller att man att tioåringar kan bli stämda. Det vet ju inga barn där ute. Det var ju bland det första jag sa när vi startade vårt institut. Vi måste stämma ett barn för att få fram budskapet att det går. Att man, nej men jag skämtar lite, men att 13-åringar har ett ansvar, har alltid haft ett ansvar i svenskhet. Om man går över gränsen så har man ett ansvar, men man kan inte få straff. Men vi har andra ansvar och de är lika viktiga. Så att regelkunskapen tror jag är rätt dålig, och det får man väl fortsätta att jobba med om och om igen. Och liksom. Ja, vi ska snart släppa in lite publikfrågor, så gör er beredda att ställa dem. Men innan det så tänkte jag komma in på en sak som en del har nämnt. Och det är ju det här normförändringar. Alltså det är liksom, folk ser det här på nätet och man får kalla andra vad som helst och så drar en slutsatsen, då kan jag också göra det och så vidare. Och att det påverkar människor. Och då så hör man ju också om sånt där som att misshandel filmas och läggs upp på YouTube och ja, sådana hemska saker. Och då kanske man som äldre person i alla fall börjar oroa sig för, ja, men hur ska detta sluta? Hur kommer samhället se ut om 10-20 år? Därför att man kunde kanske också tänka sig att de här normerna för vad som är okej att säga, det spiller över mot vad som är okej att göra. Att man går fram till någon och slår den på käften eller någonting sånt där då. Samtidigt, vi hade ett seminarium för några månader sedan. Statistiken då visar att våldsbrottsligheten går ner och det blir mindre av den typen av faktiskt våld. Jag menar, det här är ju illa nog och kanske lika allvarligt, men hur går den här bilden ihop så att säga? Finns det någon tanke? Nils? Alltså, det här är verkligen inte mitt område, men det finns ju en så här tusenårig trend av minskad våldsbrottslighet i västvärlden. En grej som jag har sett som kanske spär på det här, som är resultat av nätanvändning och olika saker, det är att ungar är i mindre utsträckning ut på stan, dricker folköl, blir fulla och slåss och snattar för att de hänger på sina mobiler istället. Så att det finns, jag ska inte säga att det är en stor viktig förklaringsgrej, men jag tror att ungdomar idag kanske on average är lite mer fredliga än tidigare. Och sen så de våldsbrott som sker, som man kan filma, de blir väldigt synliga. Ja, då tycker jag att vi tar några publikfrågor. Här har vi en där nere. Vi kan ju ta tre åt gången om det finns många. Du kan börja. Ja, för min del låter det bra, därför den första frågan är generellt. Nu när vi nu talar om näthat och nättroll, var är den utsatta parten? Jag skulle gärna se någon typ av intersektionellt utsnitt av de aktörer som faktiskt är de hotade och hatade. Att vi fick höra deras berättelser här på panelen eller i en av föreläsningarna. Det kanske kan vara något att anteckna till nästa gång. Sen har jag en fråga till Birgitta Olsson som tar upp problemet som hon kallar självcensur. Själv godtar jag inte begreppet censur när fria företagare, alltså det vill säga förläggare i det här fallet, väljer eller inte väljer att publicera kränkande material. Men Birgitta Olsson har nyligen kallat detta för censur. Så min fråga till dig, när du säger att det här är normalskrikens renässans
och att en moral kan skapas av ingenting. Vilken folkgrupp kan vi kalla ingenting? Vilken folkgrupp tål att kränkas? Vems utsatthet och avhumanisering kan vi bjuda på i samhället? Okej, då har vi en fråga här framme också. Hej, jag heter Jan Funnesson. Det här kommer, jag kommer redogöra för ett fall hur polisen bekämpade ett näthat. Det var en kvinna här i Stockholm för en månad som fick besök klockan 8 på morgonen av 3 personer, varav en legitimerade sig som polis. De sa att hon hade utövat hets mot folkgrupp på Facebook, och de går in i hennes lägenhet. De fotograferar hennes klädgarderob, hennes trosor. De beslagtar en dator hon har för sitt arbete, en mobil hon har för sitt arbete. Och de ändrar brottsrubriceringen och säger att hon är också misstänkt för skattebrott. Och ute i hennes frisersalong talar med hennes kollega där. Försöker ta hans mobil och hans dator, vilket han lyckas hindra. Och alltihop var beslutat av en åklagare som inte kunde man få namnet på där. Och inget ärendenummer. Min fråga är bara, det här hände i Stockholm för en månad sedan. En person har skrivit saker och ting på Facebook. Till sista saken här också, vi fick reda på vem åklagaren var. Åklagaren var med i något som heter Tillsammanskapet, som drivs av Expo. Och att man hade besökt hennes lägenhet. Men vad är frågan? Frågan är helt enkelt... Åklagaren var i det här fallet engagerad på Facebook mot den här kvinnan som har diskuterat. Åklagaren delgav också uppgiften att man hade besökt lägenheten till en Facebookgrupp. Vilket betyder att åklagaren agerade i flera olika roller. Ja, men vad är frågan? Frågan är det här acceptabelt att man går klockan 8 på morgonen till en medborgare, besöker med 3 personer och en legitimerar sig, inte uppger vem åklagaren är, inte uppger... Okay. Och ändra brottsrubriceringen. Då låter vi panelen svara på de här frågorna. Det är 3 frågor då. Vilka är hotade och hatade? Och sen var det en fråga till Birgitta och sen var det den här om det här fallet. Jag kan börja med hotade och hatade. Det finns ju naturligtvis, det går inte att säga vilka är. Det vi vet är bland annat. Från medieutredningens sida så vet vi att journalister och demokratiarbetare överhuvudtaget, alltså folkvalda, högre tjänstemän tillhör de mera hotade grupperna. Du sa att du ville höra vittnen från folk som har blivit hotade. Jag har blivit hotad som journalist när jag var chefredaktör senast. Men inte bara på nätet. Både på nätet men också fysiska brev. Också telefonsamtal. Man ringer upp till redaktionen och ber för att prata med mig. Och sen så framför man hot av typen både mordhot mot mig och mina barn. Men också att vi ska köra ut dig ur stan. Du är kvinna. Du tar dig ton. Du har inte rätt att prata. Och det är alltid män. Det är de fall där jag har kunnat identifiera någonting, så har det ju varit manliga personer. Så att där har du ett vittnesmål. Det vill säga alltså transpersoner, icke-binära, rasifierade aktivister, intellektuella, alla möjliga. Och det finns en rad kända namn som ni verkligen hade så att säga höjt panelen lite till genom att inkludera. Ja, absolut. Ja, men det är en synpunkt givetvis. De andra frågorna, Birgitta, vill du svara på? Absolut. Och Mattias, jag ska knyta lite till det fältet där vi diskuterar just nu. Och det nämnde jag tidigare också. När jag var demokratiminister och tittade bland folkvalda just vilka grupper som var mest hotade, så kunde man se dels att kvinnor stack ut, och unga personer och också utrikesfödda. Tittade man på partier, vilka partiföreträdare som var mest hotade, så var Sverigedemokrater den grupp som var mest hotade, och Centerpartister var den grupp som fick minst hot om man tittar på nätet. Och det är väldigt tydligt. Och jag tycker också att här är det väldigt viktigt att man är glasklar och tydlig att hot, våld och trakasserier är lika allvarligt liksom, oavsett vem som drabbas. Så där får vi liksom aldrig liksom. Sen tror jag att det du syftade till, det är den här debatten kring barnbokslitteratur då, där jag varit lite involverad både vad gäller Susanne Ostens film och censur, eller debatten kring det, vilken åldersgräns skulle det vara, också Jan Lööfs böcker. Och där tror väl jag visst förläggare har ge ut vilka böcker de vill i ett fritt samhälle, och författare kan gå vidare till ett annat förlag. Det är väldigt självklart att se. Men jag tror att den debatten vi har kring det med kroppar till bland identitetspolitik och så kan jag ha lite åsikter på. Kanske, det handlar inte om censur kanske alltid direkt, men jag tror att det är viktigt där att faktiskt tala med barnen mer än att renovera böcker. Linda? Ja, det var någon slags fråga slash utlägg om vad statliga tjänstemän som åklagare får vara engagerade i eller inte.
det. Och jag måste säga att det är min bestämmaste åsikt att starta tjänst för män för att engagera sig. Vilket parti, vilken församling, vilken organisation som helst. Gärna till sammanskapet som det hänvisades till. Jag ser nu att frågeställaren antecknar flitigt. Som är alltså en antirasistisk organisation som finns över hela Sverige. Som jobbar med inkludering av alla människor i samhället. Bland annat genom språkcaféer och andra trevligheter. Det tycker jag är jättebra att vi har statliga tjänstemän som engagerar sig för antirasism och att vi ska ha ett bättre och öppnare samhälle. Det hoppas jag att flera tycker. Så arbetar i alla fall jag när jag var statlig tjänsteman. Ja, då kommer vi in på alla de här sakerna som togs upp. Nu har vi några till. En här och en där. Vi börjar med dig. Ja, Linda. Nu är den där polisen igen som pratar så mycket. Vi känner ju varandra. Ja. Men du kan inte se någon jäv i att personen... Det är klart att man ska kunna engagera sig i såna här grupper och så. Men då kanske man inte är den personen som ska fatta beslut om en husrannsakan och vara förundersökningsledare i ett ärende som handlar om just en person som åklagaren har kommit i kontakt med i gruppen som den är engagerad i utanför jobbet. Du kan svara direkt, det är en följdfråga. Jag uttalar mig inte i enskilda fall. Bra! Fan vad skönt. Jag var rädd så här, nu kommer lagstiftaren tvingas in och behöva ha synpunkter på en brottsutredning. Så det är skönt att instinkten fanns där. Ja. Okej, då har vi en fråga här. Jag skulle vilja få svar på i vad mån anonymitet hör ihop med näthat. Därför att rent tekniskt så är det ju mycket möjligt att vi i framtiden måste identifiera oss på ett helt annat sätt. När så fort vi går ut på nätet eller Facebook eller vad vi tar vägen. Men detta med anonymitet och demokrati är ju väldigt svårt. Jag skulle vilja veta vad ni tycker om detta. Mm. Linda? Nej, förlåt. Anette, jag blir trött. Det är en jättebra fråga. Den första reaktionen man får är ju just om det där är problemet. Det här som du nämnde med att hur kan man ta reda på vem som begår det här brottet. Då blir ju den här, varför ser vi inte till att det måste vara enkelt att identifiera? Och det, då rör vi oss i det här som jag försökte prata lite om, det här överstatliga, där en sak som kanske kan se bra ut i en viss kontext kan bli väldigt negativ en annan. Och om vi tar till exempel, det var någon som nämnde HBTQ-personers rättigheter, en människa som lever i en stat eller kanske till och med en by, för vi har byar i Sverige där vi har kulturer som fortfarande tyvärr inte accepterar det som man själv då sätter som norm. Då, den rösten tystnar ju i en sån kontext och då kan det vara nödvändigt att ha en anonymitet. Meddelarskyddet som finns inskrivet i vår grundlag är ju baserat också på det, eftersom om jag måste blow the whistle på min arbetsgivare som kanske beter sig fel mot kunder eller mot patienter eller vem det nu må vara månde, om jag riskerar att bli av med mitt jobb och min försörjning, så finns det en självcensur, och därför är anonymiteten i de kontexterna något väldigt gott som vi måste värna om. Så att det är inte enkelt, men jag förstår din fråga. Kan ju vara whistleblower och vara det inte via internet. Det går ju på andra sätt också, att om det är missförhållanden på arbetsplatsen. Man behöver ju inte gå ut till den vägen där man måste identifiera sig på det viset. Det går ju att komma runt det på något vis. Sant, sant. Jag tycker den här frågan var väldigt bra. Den är väldigt stor och svår. Det är precis som Anette var inne på. Vi har ju ett särskilt skydd. Och man ska nog snarare undvika medierna, internet, och gå till vanliga medier om man vill ha ett anonymitetsskydd. För det har vi ju en 250-årig tradition av, att skydda anonymiteten. Det är inskrivet i våra särskilda grundlagar för de etablerade medierna. Så där finns det ett anonymitetsskydd som kommer så att säga med köpet. Det är en hel paketlösning som det finns väldigt mycket okunskap om, visade sig senast med den här debatten om Sverigedemokraterna som var här senaste dagen, att det finns en okunskap. Men, frågan är väldigt komplex. Vi har ju också, Nils var inne på det innan, påverka anonymiteten med det här intressanta koreanska exemplet. Jag har sett andra undersökningar som talar emot det, alltså sociologiska undersökningar som säger att anonymitet kan bidra till, inte på något revolutionerande sätt, men att det jackas upp ett samtalsklimat som är lite hårdare och där man kanske begår med lite mer brott. Och särskilt att extrema människor i anonyma grupper tenderar att extremiseras ännu lite mer, att de får ännu mer radikala åsikter oavsett vilken del av det politiska spektrumet man är på. Och då är vi egentligen tillbaka till polisfrågan då kanske. Hur ska man som rättssamhälle kunna hantera det här faktumet att vi har människor i anonyma sammanhang som begår brott kanske och sånt där? Och det är en oerhört komplex fråga, och
En tanke som har funnits förut men som ju verkar vara övergiven nu, det är, ska vi flytta över våra anonymitetsprinciper som vi har i vår tryckfrihetstradition med källskydd och meddelarfrihet och sånt på något vis i bulk i en digital miljö? Men det går ju inte, det har vi väl insett nu. Så vad ska vi då göra istället? Ja, vem vet? Men det är en mycket, mycket bra fråga. Men kan är någonting på gång i den riktningen? Liksom? Hur ser det ut? Hur tänker man då? Vet du? Nej, det tåget har så att säga gått. Göran Lambers var ju ansvarig för en tryckfrihetsutredning som kom för några år sedan där det fanns idéer om att föra över en del av TF:s, alltså tryckfrihetsförordningens gamla idéer, in i det digitala samhället på ett nytt sätt och skapa en ny integritetsregel och sånt. Men det blev ju ganska små förändringar. Och någon ny stor tryck- och yttrandefrihetsutredning finns ju. Vi har ju den här Anders Ekas utredning som nämndes här innan, den som lite vanvördigt kallas för Lex Space-utredningen. Men grundlagskommittén. Ja, Lex Space-utredningen. Men visst, men den tar ju sikte på väldigt små frågor ändå i stora sammanhanget. Så att mig vetligen så har vi integritetskommittén som slutför sitt arbete nu, där det kan finnas vissa idéer. Men inga stora reformförslag är på gång. Mm. Så vi lägger oss platt. Ja. Ja. Man måste komma ihåg, tror jag, att alltså historiskt perspektiv på de här frågorna, alltså de grundlagar vi har ju tagit flera hundra år att få fram där de är idag. Det här är ju så ungt. Mm. Så att att tro att vi skulle komma fram så sätta svar så snabbt, jag tycker inte att vi ska känna hopplöshet eller uppgivenhet. Jag tror att vi kommer dit hem, men det kommer ta lite längre tid. Mm. En del säger jag även att, och det är svårt att spekulera om, att det här näthatet och allt det här är också en sorts barnsjukdomar som kommer försvinna. Ja, det tror jag. Du skrattar. Det alltså hat, jag var inne på att vi måste också gå till de samhälleliga strukturella förklaringarna på varför folk är as på nätet. Och det kommer vi inte bort med att liksom bli mogna. För att mogna tror jag inte vi blir. Fast jag måste polemisera lite här. Alltså, om vi backar till häxprocesserna som skedde i det analoga rummet där vi lynchade människor på, liksom brände dem på bål. Det har hänt i vårt land en tid tillbaka. Sen har det här förskjutits, människovärde, vi har lyft upp vissa saker har blivit sakta men säkert inte acceptabla. Om vi går från den extremen in i det vi har idag, så menar jag att vi befinner oss kanske någonstans i någon slags digitala häxprocesser. Det finns digitala lynchmobbar, de agerar i och de skapar normer i det digitala. Men vi kommer att komma dit hem där kollektivet kommer att se till att det här sakta men säkert försvinner bort på samma sätt. Det är i alla fall min förhoppning. Ja, vi får se om 100 år. Samt, det kan vara värt att påminna om att vi har ju länder som både har digitala lynchmobbar från statens sida och också avrättar människor offentligt på torg som Saudiarabien. Och, så att det finns ju liksom också globalt det medeltida från västvärlden. Ja, de värsta, det finns fortfarande praktiserande en del. Ja, just kulturer. Nej, men visst är det ändå så att vi måste någon gång lära oss liksom, vad är den här kontexten när vi diskuterar och möter på sociala medier. Vi är ju ändå, om vi ser det här 100-årsperspektivet, ändå väldigt i början utav hur för man ett samtal och hur skriver man till varandra och hur gör man och hur fungerar de här olika plattformarna. Så alltså, vi kommer ju finna oss i det här, och någonstans där så måste ju ändå hatet och hoten och så avta. Vi måste ju liksom räta upp samtalsklimatet lite. Och det är där också som det blir intressant att vara lagstiftare, för vi har liksom sett det här jättelånga perspektivet väldigt nya problem med näthat. Och så känner man så här, fan, vi måste ha lagstiftning här och nu, vi måste ändra här nu. Men det vackra med lagstiftning är ju att det ska ju ta tid. Det ska ta lång tid att få fram en ny lagstiftning, för det är då vi vet att det sker på en bra utredning, det sker på bästa sätt, det blir etablerat och det ska också hålla över lång tid. Så att det är jättefrustrerande att stå här och nu och inte riktigt förstå vilken kontext vi befinner oss i och vara lagstiftare. Men i det långa perspektivet så kommer vi nog finna både lagar och strukturella förhållningssätt att förhålla oss till som individer. Samtidigt är det också väldigt fantastiskt att vissa av de här mest dystra och fruktansvärda fenomenen av vår tid, som hämndporr och den typen av, där har det gått ganska snabbt också, men får man ändå säga liksom, jag minns ju liksom när jag läste Mårtens första artiklar, det var inte så himla många år sedan. Nej. Och sen var det några partier som hakade på att det gick ganska snabbt, och många unga tjejer gick ut och vittnade om de här helvetena som de var med om. Så det är också viktigt att se att ibland så går det ganska snabbt också för att få bort. Men jag håller med om att den långa processen måste ibland få mala lite så att man inte avskaffar det fria ordet på kuppen. Liksom. Okej, jag tror två frågor till får vi ta innan vi äter päronbiskvi. Där nere. Ja, mitt namn är...
Ja, mitt namn är Märta Matas. Och jag tänkte på det som du var inne på, Folke Tersman. Framtiden, barnen. Och som antirasistisk och feministisk skribent så brukar jag ofta få brev från barn och ungdomar som blir näthatade och söker mitt stöd, så att säga. Och då brukar jag liksom fråga dem så här, men finns det ingen hjälp att få, studierektor, lärare, föräldrar, liksom, finns det inga organisationer på din skola som du kan vända dig till exempel antimobbningsorganisationen? Och då säger de ofta ja, men de gör på fel sätt. Det blir bara värre. Och då frågar jag, men hur gör de och hur skulle du vilja att de gjorde? Och då säger de liksom att men de typ kallar till möte mellan mig och mobbarna. Och så efter det blir det bara värre, då går de ut och skriver ännu värre saker. Och jag minns det här själv, alltså jag var typ 12, 13, 14 när internet kom. Jag minns att det kom typ så här någon sajt som heter Lunarstorm. Jag fick aldrig vara med på den för mina föräldrar, men jag tjuvkikade ibland på kompisarna. Och där var det ju grov rasistisk och sexistisk mobbning, framförallt funkofobisk och så vidare. Och jag upplevde också samma sak. Alltså, Kan du försöka komma fram till en fråga? Ja, finns det någon möjlighet för skolor att tillsätta en personal som faktiskt går ut i de här sidorna och tar ställning mot mobbning, så att säga? Okej, en fråga. Vi tar en till, tycker jag, på samma gång. Tack, Lina Eklund, Stockholms universitet. Jag bara undrar, jag tänker det här med näthat, respekterar ju knappast landsgränser, nationsgränser eller andra typer av geografiska gränser. Vad har egentligen nationalstaten för möjlighet att faktiskt påverka de här typerna av processer? Okej, finns det några synpunkter här på de frågorna? Nils? Jag bara ta den frågan med att från skolorna var aktiva ute. Det är ju fortfarande inte mitt fält där, men jag hörde om en skola. Jag vill bli intresserad av, det var en debatt i höstas, kanske om Periscope, den här appen som några av oss har varit inne på, att det var mycket så här barn som hetsar varandra till att göra dumma grejer och filma det när de var i skolan. Och på den skolan som jag hörde om i ett radioreportage, så var lärarna ute och tittade på Periscope. Det är väldigt lätt eftersom det är geografiskt baserat, så man kan se vem som är inne i skolan och filmar. Och så hade de samtal om det här med klassen. Och när eleverna insåg att okej, lärarna finns också på Periscope, vi finns i en kontext tillsammans. Vi finns i ett socialt sammanhang som har en framtidsskugga, som har normer och förväntningar kring hur vi förväntas bete oss. Då blir det mycket lättare. Allt sånt kan man inte komma åt, men allt som uppmuntrar sammanhang där vi försöker eftersträva ett sätt att leva tillsammans på lite längre sikt, tycker jag generellt är bra. Och insatser i skolorna tror jag också är viktiga. Hur skolor ska agera mot mobbning, det vill säga vilka mer praktiska former ska ta sig, det har jag egentligen ingen åsikt om, utan det är mer en skolfråga då. För det är ett välkänt tema tidigare att antimobbningsarbetet i skola inte sällan var kontraproduktivt, att det leder till värre resultat för just för att man konfronterar med mobben. Så det är känt också från domstolar, men jag trodde att det hade blivit mycket bättre, men det vet jag inte. Vad jag bara ville lägga till är att skolan faktiskt nu mer har, det klargjordes ju nyligen, till och med en skyldighet att följa med sina elever in i sociala medier och i digitala miljöer om man misstänker att det kan pågå mobbning eller kränkningar som relateras till skolan i dessa miljöer. Så det är en rättslig skyldighet att, och det anses följa av den här Lundsbergsdomen, ni vet, med elevhemmet som ju inte, det var inte på skoltid och det var inte på skolan, men skolan hade ett ansvar ändå att följa upp det där och ingripa mot det man kunde ingripa mot. Så det vet vi nog någorlunda tydligt, så att skolan måste agera om man vet att mobbningen pågår på nätet på kvällarna, om det finns någon koppling till skolmiljön. Men hur man sen gör det vet jag inte riktigt. Okej, ja, jag måste faktiskt sätta punkt här. Jag är ledsen, för det kanske finns fler som vill ställa frågor, men det kanske man kan göra under kaffet då. Och jag tycker själv att det här varit en utmärkt klargörande diskussion. Vi har kommit in på många saker. Innan vi tackar de medverkande så skulle jag då informera om att seminariet har sänts live via webben. Och det finns också tillgängligt via en Bambuser-kanal som Institutet för framtidsstudier är värd för. Jag skulle också säga att vi fortsätter med de här seminarierna i höst. Och nästa seminarium har ett tema som delvis är relaterat till det här. Och det
Vi har inte riktigt bestämt titeln än, men det handlar om rekrytering av politiker. Vem vill bli politiker i dagens läge? Delvis då utifrån, mot bakgrund av det här som vi har pratat om idag. Och då är ni mycket välkomna givetvis igen. Men jag tycker vi slutar med att ge de medverkande en jätteapplåd. Tack så mycket.